Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Åberopad som vittne. De hade varit till en stuga i Hedvigsfors som ligger en bit söder om Sundsvall. Tidigt på morgonen den 26 juni, och då är det alltså måndag efter midsommar, så begav de sig hemåt igen och de åkte i varsina bilar. Klockan 08.59 så har Pontus kommit hem till sin bostad och det inkommer ett larmsamtal till 112 som vi ska lyssna på, och det är Pontus själv som ringer till SOS. Jag har blivit knivhuggen. Jag har blivit knivhuggen. Mycket ljus för dig. Vilken kommun ringer du ifrån? Vilken kommun ringer du ifrån? Pontus kommer inte att kunna prata mer än så, utan det visar sig att han har tagit sig ut på vägbanan utanför sitt hus. Och det är där han ringer och även ramlar ihop och kan inte prata mer efter det här. Förmodligen så har han tagit sig ut på vägbanan för att påkalla hjälp. Det kommer ett antal personer till platsen och försöker hjälpa honom. Det påbörjas hjärt- och lungräddning. Ambulans ansluter strax efter. Men Pontus liv går inte att rädda. Det finns ytterligare ett foto på sidan 99 i förundersökningsprotokollet där man kan se räddningsfordonen, och här där det står lite folk, det är ungefär vid den platsen som Pontus anträffas då på vägbanan. Det fanns alltså ett antal personer som befann sig i närheten när Pontus kommer ut från sin fastighet och upp på vägen, och de hördes ganska omgående av polis och kunde lämna lite uppgifter. Det fanns vittnen som berättade att ungefär samtidigt som de såg Pontus komma upp på vägbanan så hade man alldeles innan sett en person lämna från det hållet på en elsparkcykel. Och ytterligare vittnesuppgifter inkom som innebar att Andreas Eriksson hade synts i Hamrånge under den här helgen. Och han hade också setts åkandes på elsparkcykel. Andreas Eriksson var bekant för polisen sedan tidigare. Och även det faktum att hans familj ägde ett hus som ligger nära Pontus bostad. Och det kan vi se här på sidan 108. Längst ner här har vi Pontus bostad. Och på andra sidan av två vägar så ligger Andreas. Gärna vägen. Det här vita huset här. Med anledning av de här uppgifterna så gjorde polisen en husrannsakan på den fastigheten. Adressen är Björkstigen 10 till Andreas familjs fastighet. När man påbörjar den här husrannsakan, och då är det fortfarande förmiddag den 26 juni, så hittar man ett registreringsbevis på ett fordon som ligger på bron. Vi kan se det här vid den här tuben, att det ligger något papper där. Det här är på sidan 67. Och när man tittar närmare på det så är det ett registreringsbevis med Pontus Klars namn på. Och det här gör ju att polisen då känner att man förmodligen är rätt ute. Man går in i bostaden, men man anträffar ingen person där. Efter ett tag så bestämmer man sig för att göra en husrannsakan i en husvagn som står på gården. Och då märker man att dörren till husvagnen var barrikaderad. Och jag har åberopat ett PM. I stämningsansökan så står det fel sidnummer. Det ska vara sidan 72 på PM:et som polisassistent Alexander Andersson har skrivit. Och där framgår bland annat då, precis som jag sa, att när man skulle gå in i husvagnen så var den barrikaderad från insidan med en anordning som kapades. Och det var också en golfklubba
försatt. Och de tvingades att bryta sig in i husvagnen genom att forcera dörren. Väl inne i husvagnen så ser man under en säng och under en presenning att det ligger en person gömd där. Polisassistentens uppfattning är att personen är livlös. Han svarar inte på tilltal och reagerar först när en polis puttar till honom. Det finns lite fotografier över husvagnen. På sidan 75 så ser vi den här sovdelen längst fram här. Och här är lite närmare foton, och det är alltså här under som Andreas då har gömt sig. Han är endast iklädd badshorts när han grips. Och det kan också tilläggas att i husvagnen så hittade man ett par skor som togs i beslag som kommer att visa sig vara av intresse. Och här är jag på sidan 256. Andreas beskrevs alltså som livlös i PM:et och det togs prov på honom som har analyserats. Det återfinns på sidan 142, och då kan man se att det är på kvällen 18.56 som man tar det här blodprovet. Men det visar att Andreas var påverkad av amfetamin den här dagen. Dagen efter brottet, den 27 juni, så upptäckte ägaren av en IOGT-NTO-lokal i Hamrånge att man hade haft inbrott i den lokalen och gjorde en polisanmälan till polisen då. Den här lokalen är också belägen nära Pontus och Andreas familjs bostäder. På sidan 108 igen då, om vi tittar på den bilden, så hade vi Pontus lägenhet här längst ner, Andreas här. Och den här vita byggnaden är IOGT-NTOs lokal. Det finns ett platsundersökningsprotokoll avseende undersökningen av den här lokalen som börjar på sidan 223. På sidan 225 så framgår det att det är ungefär 200 meter mellan den lokalen och Andreas bostad. Lite längre ner på samma sida så finns det också på en kartbild utmärkt de här tre bostäderna som är av intresse. Och då är ju Hamrångevägen 266 Andreas bostad, Fjärdvägen 4 IOGT-NTO och Björkstigen Andreas familjs bostad. Det hittas också ett bräckjärn utanför den här IOGT-NTO-lokalen, och det är den som är tagen i beslag och yrkad förverkad. Det fanns också brytspår på, eller brytskador på, en dörr till lokalen. Och jag nämner ju det på grund av det här förverkande yrkande då. Polisen gick in i den här lokalen och i ett maskinrum så gjorde man intressanta fynd. På sidan 228 så finns det text och foto som visar det här. Man hittade bland annat två elsparkcyklar, varav det hängde två väskor på den ena. Det fanns också en svart plastbag som vi ser här på golvet med gods i. Så här ser elsparkcykeln ut när den är tagen i beslag. Då ser man de här väskorna, en blå och en grön. I den blåa väskan så hittade man bland annat en nyckelknippa med nycklar. Och nu är jag på sidan 230. Det finns ett PM på sidan 262 som visar att man har testat de här nycklarna. Och det är två av nycklarna som passar till Pontus hus på Hamrångevägen 266. I den blå väskan hittar man också diverse andra saker. Det är fiskedrag, fisketillbehör, medicin utskriven på Pontus. Se om vi kan se en bild på det, där man ser att det står hans namn på den här medicinen. Så även det gjorde ju att fyndet av de här sakerna blev än mer intressant. I den svarta plastbaggen så hittade man en morakniv med slida, som inledningsvis var av intresse.
Det här är på sidan 232. Men det kanske vid den tiden mest intressanta beslaget i lokalen, det var en annan kniv som låg ovanpå ett primecrime.se. Och det kan vi se på sidan 236, att här uppe på ett vägghängt skåp så hittar man en kniv som tas i beslag. Och lite längre ner på sidan så finns det ett fotografi av den som visar att det här är en stor kniv, 29 cm lång. Bladet var 15 cm. Och man ser också att det finns blodliknande besudlingar på bladet av den här kniven. Vid den här tiden så hade Andreas inte lämnat någon berättelse i polisförhör, utan under ett antal månader så leddes utredningen enbart av de spår man kunde hitta och av vittnesuppgifterna. Men i slutet av utredningen så lämnade Andreas en berättelse där han bekräftade att han hade varit i Pontus bostad när Pontus kom hem från sin resa. Och att det hade blivit en konfrontation mellan dem när Pontus upptäckte att Andreas var i hans fastighet. Andreas kommer ju att berätta sin version under dagen, men det får betydelse för sakframställan vad han har sagt i polisförhör. Och han har vidgått att det blev tumult mellan honom och Pontus och att Pontus då fick en kniv i sidan. Nu vet jag inte riktigt hur versionen kommer att vara idag, men så var den fram till idag i vart fall. Men hans berättelse då var att det var en olyckshändelse. Och att han endast har hållit i kniven för att ta ut den när han hade fått den i sidan, Pontus. Andreas har också berättat att det är han som har gömt saker i IOGT-NTOs lokaler. Och att han kan ha tagit en del egendom från Pontus bostad. Jag tror att vi kommer att få höra en fylligare berättelse idag. Men vi kan väl konstatera att resultaten från NFC ger också stöd för den version som Andreas har berättat om. Och jag tänkte då börja med att visa att på en av elsparkcyklarna som hittades på IOGT-NTO så fann man ett skospår. Och det skospåret har jämförts med de här skorna som man hittade i husvagnen där Andreas greps. Och då kan vi se på, det här börjar på sidan 302 från NFC. Och på sidan 316 finns det då, förlåt, vi tar skoavtrycket först. På sidan 302 så står det, vid en jämförelse mellan skoavtrycket och vänsterskon iakttogs överensstämmelse i stort beträffande mönster och mönsterstorlek. Avtrycket tecknade en del av ett sulmönster och störningar förekom. Och sen har ju NFC sin gradskala som rätten är väl bekant med. Och här har man kommit fram till slutsatsen att resultaten talar i någon mån för att skoavtrycket säkrat på ståplatta på elsparkcykel har avsatts med vänsterskon grad plus 1. Sen finns det också DNA i den här skon på plösen som visar med grad plus 4 och på hälkappan grad plus 3. DNA från Andreas. Sen har det hittats blod på den här gröna väskan som hängde på elsparkcykeln. Analysresultatet av det finns på sidan 315. Och där kan man se att det fanns blod på locket på två ställen. Och där är det grad plus 4 från Pontus. Det finns DNA på bärremmen. Huvuddelen från det DNAt är grad plus 4 från Andreas Eriksson. Och även på locket hittar man DNA, en blandning från minst 4 personer, grad plus 4 på både Pontus och Andreas. På elsparkcyklarna, för det var ju två stycken i den här lokalen, en var i hopfälld, så finns det också DNA påvisat. Och på sidorna 319 och 320 så kan man se att det finns DNA från Andreas på båda de här elsparkcyklarna. Grad plus 4.
Det fanns också ett snöre med en knut som hängde på styret på en av elsparkcyklarna, den som stod upp. Och även där hittar man DNA från Andreas och man hittar också DNA från Pontus på samma snöre. Och av visst intresse är att den här morakniven som låg i den svarta plastbägen, på den hittade man DNA från Pontus. Vilket ju talar för att den kom från hans bostad. Och vad sen gäller den här kniven som låg uppe på skåpet, så påvisades det blod på skaftet precis som det såg ut att vara. Och även på bladet. Och det tillhör med grad +4 Pontus. På undersidan av skaftet så fanns det bland DNA från Pontus och Andreas med grad +3. Och på ovansidan av skaftet bland DNA grad +4 från Pontus. Polisen har givetvis också gjort en brottsplatsundersökning i Pontus bostad för att försöka utreda var brottsplatsen var i bostaden. Det protokollet börjar på sidan 266. På sidan 273 kan vi se vad teknikerna hittade de första blodspåren. Och det vi ser här, det är ett förråd har man kallat det, mellan garaget och en hall som invändigt då går in till bostaden. Den vita dörren här på bilden, det är dörren in till garaget. Och på den så har teknikerna antecknat att man anträffade kontaktspår i blod. Och det är spår nummer S017 ser vi där. Och på sidan 318 så ser vi då att blodet är från Pontus med grad +4. På golvet mellan dörren mot den inre hallen så börjar man se blodstänk. Och här ser vi också en rörelseriktning, eller det här är mellan förrådet och den inre hallen i bostaden rättare sagt. Så att blodet rör sig från garagehållet mot bostaden. Och det här är på sidan 274. Mellan de här dörrarna så iakttogs det bloddroppar. Ungefär från en halv meter innanför garagedörren med tilltagande intensitet mot dörren som leder in mot hallen. Och man har också säkrat blod innanför den dörren som ser ut så här. Och sen fortsätter det med spår in i bostaden, fortsatta blodspår. Sidan 277 är jag på nu. 278 ser vi fortsatt. Och här på entrédörren till den yttre hallen som stod öppen så hittades det också blod. På tröskeln och på entrétrappan ut från bostaden iakttogs det rikligt med bloddroppar samt skvalpat blod. Teknikerna hittade också brytspår på olika ställen i bostaden. Inte möjligt att fastställa exakt när de här brytskadorna har tillfogats, men det fanns i vart fall brytskador, och det här på sidan 284. Och här ser vi en annan bild där man kan se på vilken dörr det också fanns brytskador. Och sen finns det en sammanfattande skiss på sidan 290 där vi kan se lite mera översiktligt var blodet då började. Vi har garaget här längst till höger. Och sen är det röda markeringar för vart man har kunnat följt blodspår, och här kan man också se att det är brytmärken på den dörren, själva entrédörren, och sen brytspår på en dörr som går in till garaget. Och var är bostaden i förhållande till den här skissen? Övervåningen. Hur menar du?
Alltså bostaden är alltså på övervåningen av den här skissen eller? Jag kan visa, jag har lite andra bilder på hur det ser ut. Nu ska se vad vi... Så här ser det ut inne i garaget. Man snurrar runt med kamera och sen är det en trappa upp. Primecrime.se. Det är alltså vid den här karmen på andra sidan som man börjar se blodspår. Och sen är det på entréplanet som man kommer in i huset. Okej. Så att bostadsdelen är den våning upp från, i förhållande till det här? Ja. Den våning upp. Det är en gammal affärsbyggnad. Ja, sen finns det också lite fotografier av hur det ser ut inuti bostaden när man har varit och tittat. Och det som var av intresse är att det fanns skåpluckor och lådor utdragna. Och det här är på sidan 288. Och sen kan jag väl också tillägga att alla spår som man hittade där man har topsat blod har ju visat sig vara från Pontus då. Vi går tillbaka till. En liten sammanställning om vad man har kommit fram till i brottsplatsundersökningen på sidan 292. Så finns det en rubrik, analys och slutsats. Och jag tänkte inte föredra allting där utan det som är gulmarkerat. Och då är det som jag var inne på, att blodet med början i förrådet innanför garaget och bedömd rörelseriktning via hallen ut på gården tillsammans med avsaknad av blod i garaget ger starkt stöd för att Pontus Klar har befunnit sig i garaget eller i förrådet innanför garaget med skada. Och så finns det också en markering om att de här öppnade lådorna och skåpluckorna runt om i bostaden ger stöd för att någon har sökt igenom skåp och lådor efter gods. Och det är väl här som jag tänker att jag är lite mer översiktlig när det kommer till om någon har sökt igenom lådor och skåpluckor efter gods. Det finns nämligen en hel del bevisning kring det här. Bland annat så finns det en telefonrapport från Andreas Erikssons mobiltelefon. Den börjar på sidan 363. Och på sidan 365 så kan vi först och främst se att Andreas telefon kom först till Gävle från Göteborg den 19 juni. För att sen förflytta sig till Hamrångefjärden den 21 juni. Och där positionerar sig den ända till den 26 juni när Andreas grips då och telefonen tas i beslag. Det finns också en anteckning om att samtliga de här bostäderna som är intressanta, Pontus, IOGT och Andreas familjs bostad, de täcks ju av samma mast. Så att det går inte att dra några slutsatser av positioneringarna vart Andreas har varit. Men i Andreas telefon så hittas en mängd bilder och filmer som polisen har kunnat härleda till Pontus och hans bostad eller egendom från hans bostad. Och det är här jag tänker att jag drar det här lite översiktligt eftersom att inställningen nu är en annan. Jag ska se om jag kan hitta. Det finns en tidslinje som visar att från den 24 juni till den 26 juni så hittar man bilder och konversationer från Andreas till andra personer där han har fotat gods. Och han skickar foton, men vi kan inte se vad det är för foton. Men av allt att döma så skriver han om att han har baxat och han har saker. Det finns mer att hämta och så vidare. Och när man har tittat på det här så har vi med hjälp av anhöriga till Pontus kunna konstatera att bilderna visar egendom som kommer från Pontus och som tillhör honom. Men jag tror att det här kommer att vidgås, så jag drar inte det i detalj utan jag hänvisar mer till den här telefonrapporten. Advokat Tukkanen, han nickar. Ja, det kommer att vidgås allt det här. Ja. Allt som har med den här delen att göra.
Då kan vi åklagaren fortsätta med sin sammanfattning. Ja. Och försöka att inte missa det som är viktigt, tänkte jag. Det finns en konversation i den här tidslinjen med ett av våra vittnen, Niklas Östergren. Han har, vad det verkar, fått foton och han har också ett samtal med Andreas klockan 9.04. Det är alltså 5 minuter efter att Pontus har larmat 112. Och han kommer att komma hit och berätta vad Pontus säger i det samtalet. Sen visade det sig också att Andreas var inte ensam när han kom från Göteborg till Hamrånge, utan han hade med sig en tjej som heter Sara Mertzina. Hon ska också höras som vittne, eventuellt, vi får se lite hur det utvecklar sig. Men hon har i vart fall varit med honom de här dagarna som han är i Gävle och Hamrånge. Och hon är också i bostaden på Björkstigen på morgonen den 26 juni. Det finns också kommunikation mellan dem på, eller i Andreas telefon, och som man kan se i den här tidslinjen. Vi får se om vi hittar den sidan. Och då är hon döpt till älskling i Andreas telefon. Och vi kan se att klockan 06.01 till 02 på morgonen den 26 så skriver hon: var är du? Och så får hon svaret: kvar. När kommer du eller chillar du där? Packa för fullt älskling, pant och annat, skriver Andreas. Och så finns det en bild på pantburkar som står i påsar som man också har kunnat bekräfta att det här fotot är taget inifrån Pontus bostad då. Jag kan också visa att Andreas spelar in en film när han är i garaget, då är klockan 08.43, så vi börjar ju närma oss tiden för 112-samtalet. Jag tänker också att jag spelar upp den filmen, och den är åberopad. Jo, baby, det är för att jag försöker rysta in pengar. Så är det. Då ska vi segla då. Den filmen skickar Andreas till en annan tjej och det här visar ju, det är ju samma ställe som syns på den här bildsekvensen från garaget hemma hos Pontus, och den är filmad där. Det framkommer också av den här telefonrapporten på sidan 402 att Andreas har ingen kommunikation med Pontus. Det finns inget av Pontus telefonnummer i Andreas kontaktbok. Och inga andra kontaktuppgifter heller. I samband med att polisen kontrollerade om det fanns någon relation eller tidigare kontakter mellan Andreas och Pontus, så inkom det uppgifter om att det hade varit en händelse där Andreas hade kört in med en bil och stannat på Pontus gård vid ett tidigare tillfälle. Och att det ledde till att polisen sen kom hem till Pontus. Det här är någonting som har återkommit lite grann i förhör, och därför kan det vara av visst intresse att veta när den här händelsen ägde rum ifall att det dyker upp i förhören. Och det finns därför ett PM åberopat på sidan 85 om att den 21 juni 2022 så greps Andreas på den här adressen där Pontus bodde och att han då hade kommit med en bil. Så det kan ni ta med er, det datumet, om det är så att det dyker upp längre fram. Det finns också en telefonrapport över Pontus telefon. Och den visar, vi vet ju att det här larmsamtalet inkom klockan 08.59. Men frågan är lite grann, när kom Pontus hem från sin resa? Och vissa svar kan vi få av den här telefonrapporten. På sidan 357 så kan vi se att Pontus
telefon, den positionerar vid det här området för stugan i Hedvigsfors under tiden 21-26 juni enligt rapporten. Den första positioneringen när Pontus återvände till Hamrånge, den är ju vid det här 112-samtalet, så den ger ju inte så mycket stöd. Men det finns en annan information i telefontömningen, och det är när Pontus telefon kopplar till nätverket. Och det gör den klockan 08.55, så det är ju bara 4 eller möjligen 5 minuter innan 112-samtalet. Och då kan man också titta på sidan 360 där det här står att uppkopplingen bryts klockan 08.59.58. Och av allt att döma, då pågår ju samtalet med 112. Och då tror vi att Pontus är ute på vägbanan. Så då verkar kontakten brytas med det trådlösa nätverket. Så det visar ju lite grann hur kort nätverket ändå täcker. Och den här tiden 08.55 blir då ganska relevant, att det bör vara då som han kör in på sin gård ungefär. Det sista jag tänkte gå igenom när det kommer till den skriftliga bevisningen, det är den rättsmedicinska utredningen. Vi kommer ju att höra rättsläkaren, men jag har ändå tänkt föredra delar av hennes protokoll. Jag har vissa delar som jag kommer att visa inom öppna dörrar, men ganska snart kommer jag att begära stängda dörrar. Det finns ett rättsmedicinskt protokoll med lite uppgifter, bland annat bakgrundsuppgifter, och där hänvisar man till att man har fått del av en bilaga med fotografier av knivar. Och jag vill börja med att visa vad det är för fotografier som rättsläkaren har fått del av. Och där är på sidan 135 som de har fått bilden av den här morakniven som man hittade i den svarta plastbägen. Och även den här kniven som låg uppe på skåpet. Och sen ska vi gå vidare till... den rättsmedicinska delen. Och det som rättsläkaren har fått då är information från polisen om att Pontus ringde själv 112 och att han anträffades liggandes på vägen utomhus och transporterades vidare till Gävle sjukhus. På platsen sågs mycket blod och även på kroppen sågs mycket blod. Och så finns det information om återupplivande åtgärder och annat. Och sen det här att det har bifogats bilder. Och sen tror jag att jag ber om stängda dörrar för resten av utlåtandet. För att det finns väl ingen erinran mot det? Nej. Nej, då förordnar de som har lyckta dörrar i den här delen. Och så ropar vi in sen igen när vi är över med dem. Sekretessmarkerade delarna. Och det gäller även sal 5. Och vi får ett besked från vaktmästare eller annan personal i sal 5 när den lokalen utrymde. Undantag för domstolspersonal och polis. Den dödliga skadan i bålen. Och då börjar jag med punkten 81. I bukhålan nedanför levern ser cirka 50 ml flytande blod. Punkt 83. I den nedre hålvenen i höjd med avgångsstället för den högersidiga njurartären ses en vägggenomgående skarpkantad skada. Punkten 85. På levens baksida i dess nedre kant, cirka 10 cm från ytterkanten, ses en pyramidformad cirka 6,5 x 6 cm stor skada. Cirka 2 cm från den skadan på levens framsida ses en cirka 2 cm lång och cirka 0,5 cm djup halvmåneformad skada med oregelbundna kanter. Och på levens nedre kant ses en cirka 1 cm stor skarpkantad skada. Och sen har vi också punkterna 92, 93 och 97 som hör till den dödliga skadan.
i den högra njuren, cirka 4,5 cm nedanför njurens ovenkant på baksidan, ses ett cirka 1,3 cm långt och någon millimeter djupt skarpkantat sår. Angränsande till såret i njurartären ses ett tvärgående några millimeter långt skarpkantat snitt. Och i mjukdelarna mellan levern och den högra njuren ses en del blod. Och slutligen punkten 97, i höger revben 10, cirka 16 cm från ryggraden, ses ett tvärgående snitt och i området ses blod. Och sen har vi den här skadan i bröstet, skada 46, som också har en tillhörande kommentar. Såret betecknat med siffran 1 går in i den underliggande bröstmuskeln, men inte in i brösthålan. Sen tänkte jag läsa upp utlåtandet. De här skadorna då, på bålens högra sida, ett skarpkantat sår med tillhörande skador på levern, höger njure, nedre hålvenen och högra njurartären. Och i det vänstra bröstområdet ett skarpkantat sår som gått in i underliggande muskel. Det är de skador som är av intresse i utlåtandet. Sen kan vi också kommentera att det finns en anteckning om att inga alkohol eller droger har påvisats vid den rättskemiska undersökningen. Och sen vad gäller skadornas uppkomstsätt. Det skarpkantade sårskadorna på bålens högra sida och i det vänstra bröstområdet med tillhörande underliggande skador har ett utseende som starkt talar för att de uppstått till följd av skarpt våld. Till exempel någon av de knivar av vilka bilder bifogats. Och sen har vi dödstidpunkt. Enligt de inkomna handlingarna avled Pontus Klar den 26 juni. Obduktionsfynden är förenliga med detta. Dödsorsak. Obduktionsfynden talar starkt för att dödsorsaken varit skadan på bålens högra sida med tillhörande skada på lever, njurven och den nedre hålvenen. Och dödssätt, bakgrundsuppgifterna och obduktionsfynden talar starkt för att döden orsakats av annan person. Och det är Stina Ahlström, överläkare, som har skrivit det här protokollet och det är också hon som vi ska höra som vittne så småningom. Och i övrigt så hänvisar jag till den muntliga bevisningen och så får vi se om jag behöver återkomma någonting längre fram. Tack. En liten fråga har jag i alla fall. Och de där nycklarna som påträffades, du sa det var två nycklar som påträffades som tillhörde offret. Mm. Vart går de nycklarna? Till entrédörrar. Till nederplan så att säga, det är inte till... Oh, jag kan ta fram, jag har ju det temet. Eller så har jag tekniken här som... Men du kan ta med dig frågan så kanske jag kan svara vid senare tillfälle. Ja, så jag inte säger fel. Det finns ju lite olika dörrar där. Jag ska dubbelkolla det. Ja. Mm. Ja, Maria Stoffberg. Tack. Det är skadestånd som språk som målsäganden har yrkat. Det är särskild anhörig ersättning, också kallad anhörig ersättning. Beloppen är vitsordade och det är också enligt schablon. Jag kommer inte orda mer om det. Dödsboets anspråk. Jag har en fullmakt på dödsboet som jag tänkte lämna in till rätten också. Den är undertecknad av Urban Klar då Anita är förhindrad i nuläget. Jag kommer komplettera med den. Det anspråket är också vitsordat, varför jag inte kommer gå igenom bevisningen, men jag hänvisar till det underlag som är inskickat. Utöver preliminära prisuppgifter och fakturor kopplade till dödsboets skadeståndsanspråk så finns det också två stycken läkarintyg för Cecilia Klar som inlämnade. De är åberopade till styrkande av att Cecilia ingår i den ersättningsberättigade kretsen för hennes skadestånd. Utöver det så åberopar jag också de muntliga förhören med Urban och Cecilia till stöd för att systrarna Cecilia och Jessica ingår i den kretsen. Nu är det här medgivet. Det är till och med medgivet. Det är medgivet så behöver inte åberopas den här bevisningen. Mm. Ja, advokat Tokarna, varsågod. Ja, tack så mycket. Rätten får stå ut med att jag är lite förkyld idag. Men... Vi står ut med det mesta. Ja. Jo, det är så här. Andreas är i ett tungt missbruk vid den här tiden. Han har knappt sovit på några dygn och han har kommit att besöka Pontus fastighet till och från under 3 dagars tid. Han har fått uppfattningen att Pontus har flyttat därifrån och lämnat grejerna. Det är vad han kommer att berätta i alla fall.
Och det stämmer det som åklagaren säger, att Andreas har sökt igenom bostaden efter föremål att stjäla helt enkelt. När han uppehåller sig på ovanvåningen där köket finns, så hittar han där den i målet aktuella kniven. Och han tar den då i syfte att stjäla den, eftersom han tycker att den är fin. Han kommer att sätta den i sin vänstra byxficka. Högra. Var det högra? Förlåt. Och så att det har tidigare gjorts gällande, och det är ju upprätt i målet, menar jag, att den här kniven tillhörde Pontus. Men den stora skillnaden är att det inte görs gällande någon nödvärn, eller att Pontus så att säga hade den här kniven när han konfronterade Andreas. Det är på det viset att Andreas uppehåller sig kring garaget. Han är egentligen skulle han ha lämnat stället redan innan, det kommer han att berätta om, men det var en sak som gjorde att det blev en fördröjning. Och när Pontus kommer så konfronterar han Andreas med att ifrågasätta vad han gör där och så vidare. Och då kommer det att bli att man springer runt den här båten som vi har sett bilder på i garaget. Och möts upp vid dörren. Och där kommer Andreas att berätta att Pontus stannar till på ett sätt som han inte riktigt var med på. Vilket gör att den här kanske skadan blev värre. Och han kommer också att bestrida att han skulle ha förorsakat den här skadan på bröstet. Han förstår inte hur den kan ha kommit. Men han har en teori om det, och det är så här att det är en liten brist, påstår jag, i utredningen, eftersom det har framkommit av utredningen att det har funnits blodiga, i vart fall en, men som jag har förstått det till och med kanske två blodiga knivar på den här platsen där man inleder de här livsuppehållande insatserna. Det är inte dokumenterat, men försvarets gissning är ju då att man har på något sätt kommit att använda de här knivarna när man har försökt hjälpa målsägande, och att man kanske har skurit upp några kläder eller liknande. Och det är den enda förklaringen Andreas har, för att han har inte tillfogat, utan det var ett väldigt snabbt sekvens, och sen springer bägge åt motsatt håll. Men det är den teorin Andreas har, att man har kommit åt. Och vi ska ju ställa frågor också sen till rättsläkaren. Men det ska ju noteras att den skadan är alltså 2,5 cm djup. Och kan helt enkelt förklaras av att man har kommit åt på något sätt när man har skurit kläderna helt enkelt. Det är väl det i stort. Sen kommer jag att välja göra vissa nedslag i förundersökningen. Jag vill att man noterar då på sidan 11 i huvudanmälan, där man då bara pratar om att man har blivit knivhuggen i magen. Och det förstår ju försvaret också, att det kan ju bli så, eftersom den skadan var den absolut allvarligaste. Men jag kommer att påstå att det ger visst stöd till det. Det har inte, så att säga. Och de här uppgifterna kommer från inte från Pontus, när han hann ju bara säga att han har blivit knivhuggen, utan det här kommer ju från personer på plats som ringer 112 och ska då beskriva den här skadan. Och då är det bara att man är knivhuggen i magen. Det finns inga uppgifter om att det skulle finnas fler skador än den skadan, och det här framkommer av händelserapporten helt enkelt. Vi kommer att påstå att Pontus, när han anländer till sin bostad, upptäcker att något är galet. Och det kan finnas en förklaring att det finns en källarfönster. Vi kan få upp sidan 107. Där skulle jag också kunna visa hur vi kommer att... Och det finns dokumenterat också själva fönstret, men det finns några saker här.
Jag ska bara ta fram den sidan. Nu är det en väldigt överskådlig bild, men den här kan ändå vara bra. Jag vill att rätten ska notera att den här bilen, menar jag, kommer att parkeras lite slarvigt. Det vi vet var att Pontus med sin kompis skulle vidare till Gävle, in till stan, och han skulle göra någonting hemma. Men den här bilen kommer att lämnas lite, och det är inte så här det ser ut på platsen, utan bägge dörrarna är faktiskt öppna. En annan omständighet är att nycklarna är kvar i låset, vilket också kan tala för att Pontus hade bråttom in, helt enkelt. Men på den här gaven så finns det ett källarfönster som var öppen, och den är liksom rimlig, menar vi, på att Pontus har upptäckt när han kommer hem. Och det finns uppgifter i utredningen om att det fönstret alltid var stängt, och han använde det som ved- och pelletslucka ungefär. Men det är så att säga försvarets teori, att det är det kanske som gör, kan finnas andra tecken. Men vi menar att utredningen ger stöd för att Pontus har upptäckt att det är kanske någon i huset, eller har varit någon i huset i alla fall, ska jag kanske säga. Jag kan också hänvisa till den här andra skadan, och just att den var 2,5 cm. Djup, men här kommer jag att ställa frågor till rättsläkaren, så vi behöver inte gå djupare in på det än så. I den här bilden också, det kommer att ha en viss betydelse, kommer jag att påstå pläderingsvis. Det är så att Andreas kommer in den här vägen. Det finns en dörr här, en gammal butiksdörr. Men sen är det ju väl dokumenterat, i vart fall då, hur målsägaren har rört sig efter att han har fått sin skada eller skada inne. Han kommer att komma ut samma väg som han kommer in, och så kommer målsägaren, och det ser vi, det vet vi från blodspår, kommer att ta den här vägen. Han är fram till bilen, påstår jag också, fram till möjligtvis att han tänkte ta bilen från platsen. Men ångrar sig och går över här. Men det som Pontus gör, det är att han går ut från den här dörren. Han tar sin elsparkcykel och åker den vägen därifrån. Så att, och han kommer att se också hur Pontus lämnar. Och Pontus springer ju därifrån. Och det är för Andreas då helt oklart att han har fått en så allvarlig skada som han faktiskt har fått. 267, åklagaren, kan du snälla ta upp den också, kan jag visa en sak där. Är det längre ner du vill ha? Vi har en annan pagering i så fall. Det är en bild på den här ljusinställningsapparaten som har gått omkull. I min pagering 267. Vilken sida? Där har vi det. Vilken sida är hos åklagaren? Då är det 271. Och då ställer man sig frågan, vad skällde med de 16 sidor som är däremellan? Har advokattuckan en material? Jag har ingen aning. Men det är så att det lämnades ut ett material innan det var riktigt färdigt. Ja. Och frågan ställdes om man ville ha ett nytt när det var färdigt. Jag ställer bara frågan så att ni måste kalibrera era fuppar. Ja, men då vet jag att det är plus 4 på min. Det var 271 i åklagarens pedagog. Precis. Jaha, 271. Ja, då är det 4 sidor plus. Ja, då är det bara 4. Här är en omkullvält sån här ljusinställningsapparat. Det är här man kommer att, så att säga, springa runt i det här området. Och det är väl det enda tecknet, men jag vill att rätten ska känna till det, och att det mycket väl kan ha ett samband med att man har sprungit där. Vi kan ta nästa sida också då. Och allt det här sker här uppe vid dörren här. Så då vet rätten att Andreas kommer att berätta att det är det. Sammanstötningen sker, och det är där målsäganden får den här skadan. Då blir det ju 291 då, enligt åklagarens pagering då. Då finns det då en bild som teknikerna har gjort utifrån de blodspår som har funnits.
då där det är. Nej, det stämmer inte alls nu. Enligt min pagering är det 286. Men det är den här bilden med hur målsägaren har rört. Där. Och här, så att här påstår att vi vet utifrån den tekniska undersökningen att målsägaren har rört sig så. Och vi kommer att påstå då att Andreas, han lämnar utifrån den där. Så man går åt motsatt håll direkt efter att man har träffats. Jag kommer återkomma i pläderingsvis vilken betydelse det kanske kan ha i målet. Jag vill också att resten noterar att det här wifi då, som åklagaren pratar om. Innan vi fortsätter, jag vill klargöra. Alltså, den nedre delen här står i butikslokal. Är det den som vetter ut mot vägen? Ja, det här vetter ut mot vägen. Ja, den är en gamla butiks. Det här är gamla butiksdörren och det gör och där gör källan, där gick Andreas in. Och var gick han ut? Den här dörren där. Det är väl här, den här dörren som Andreas menar att han kommer in. Ja. Längst ner på bilden, va? Exakt. Som är mot vägen. Kommer in här och går ut här. Och han har här sin cykel på landning här. Precis här vid dörren. Och de här brytmärkena och klagan, är de på insidan eller utsidan? På den, där han påstår att han har gått ut. Längst upp i bilden. Ja, jag måste ta fram brytmärkena. Jag får se. Så tror jag måste ha hjälp av Daniel här. Som har bättre koll på vad jag hittade här. Ja, jag väckte frågan i alla fall. Vi får svar så småningom. Ja. Försvaret kommer också att påstå att det finns uppgifter i förundersökningen om att den här dörren var, alltså butiksdörren var olåst. Jag har väl ingen annan uppfattning om det, åklagaren. Där han gick in. Ja. Men den fråga som jag väckte nu som jag vill ha svar på från åklagaren så småningom, var brytmärkena på utgången enligt Andreas, var det på utsidan eller på insidan? Var det brytmärken på butiksdörren? Nej, utan där han går ut så småningom. Ja, ah, vid garaget. 285. Den där dörren, ja. Ja, så här ser brytskadorna ut då. Ja, och det ser ut att vara på utsidan. Ja, det är det. Ja, fortsätt. Ja, tack så mycket. Jag har inte så mycket kvar. Jo, jag vill göra rätten uppmärksam just på att något unikt i det här fallet är att den här wifi-en ger för handen, precis som åklagaren sa, att från det att Pontus anländer hem till att han ringer SOS så går det 4 minuter. Vi kommer att göra gällande att den här wifi-en troligtvis uppkopplas innan Pontus kliver ur bilen, det vill säga när han kommer till sin fastighet. Det kan vara bra att veta, så att allt det här går ju väldigt fort, och någon gång när han så att säga springer över vägen så avbryts den, så att på 4 minuter hinner allt det där hända. Men det är kanske ostridigt att man kan koppla upp via wifi även om man är utanför själva bostaden, men på fastigheten. Ja. Så det är ostridigt. Ja, bra. Jo, och sen kommer jag att påstå i den här rättegången att Andreas, han är välkänd inom narkotikabrott och stölder och så. Men han har inte förekommit i våldssammanhang. Han har inte haft för vana att lösa problem med våld. Vi vill också höra då den här Caroline Svensson som har vissa uppgifter att ge om vad som var tänkt att hända den här helgen och lite grann om Andreas person. Och det var alltid sagt, tack. Klockan är 10.20, rastvila åter. Det angår att man har testat alla de här nycklarna som fanns på nyckelknippan i den blå väskan. Och 2 av nycklarna passade i det invändiga låset till butiksentrén. Och det står också att i den dörren finns inget fungerande nyckellås på utsidan av dörren. Dörren måste låsas respektive låsas upp med nyckel från insidan. Så det var svaret på den. Sen skulle och jag också... Då var det ju så att advokat Tukkanen gjorde gällande att den dörren var olåst. Att man ändå kunde gå in genom den om man förstod advokat Tukkanen.
Det finns en sån uppgift, jag kan återkomma till den. Ja. Det finns en när tekniken kommer till platsen så är den dörren olåst. Sen vem som har låst upp den eller när den låstes upp, det vet vi ju inte. Nej. Men, då är vi överens. Ja, då är vi överens om det. Ja, men då har fått så. Jag skulle också bara vilja visa en till bild som jag tror försvann när jag skulle försöka vara effektiv här. Och det är för det finns ju även markerat på sidan 281. Blodspåren utomhus. Det kan väl också vara av intresse att vi får se det som advokat Tokanen har varit inne på, att det går från entrédörren på den här sidan, alltså bort från Hamrångevägen ner till, det blir som ett litet stopp här för det är en blodpöl i släpet, och sen så kan man följa spåren ut hit där Pontus så småningom anträffas då och får hjälp. Men i övrigt så är jag nöjd. Men någon undersökning av bräckhjärna som Erik har förverkat och den där dörren som Andreas påstår att han gått ut genom, den sån undersökning finns? Det har inte gjorts några sådana. Nej, men det var dit jag ville komma. Och apropå bräckhjärn, advokat Tukkanen, medges det särskilda yrkanden också? Ja, det gör det. Ja, det gör det. Och så. Ja, men då har vi rätt. Då säger vi till den att det är målsägande förhör med Urban Klar, åklagaren får börja. Mm. Urban, nu får du säga till om du tycker att det blir för jobbigt eller så. Så tar vi det i din takt. Men jag skulle vilja att du berättar lite om Pontus. Hur var din relation till honom och hur var Pontus? Så att vi får en bild av honom också. Ja. Det här huset som han bor i, det köpte han 2012 redan. Han bodde hemma till dess och då började han jobba i Stockholm nästan direkt efter skolan som ställningsbyggare. Och så det jobbade nog två kusiner som frågade om han ville prova på det. Så han bestämde det, vi testade väl då. Sen var han kvar, ja, till för ett år sedan. De fick jobb fast anställning här i Gävle på en annan ställningsfirma. Okej, så han var fortfarande ställningsbyggare? Ja, ställningsbyggare hela tiden. Vart lite olika firmer i Stockholm. Man såg alltid till att vara fast anställd tack vare att han hade hus då, som han köpte. Så det var första egna lägenheten kan man säga. Genom att han gillade att fiska och hade crossmotorcykel. Båt, varit fler båtar med tiden och sånt. Och det låg i bredvid en sjö och verkstad. Han hade gått fordonsteknisk utbildning i skolan så att han får och hjälpte kamrater med bilar och sånt också. Ja. Mm. Vart är Pontus uppväxt någonstans? I Bomhus. I Bomhus, okej. Okay. Mm. Så anledningen att han sökte sig till Hamrånge, det var närheten till vatten framförallt, eller? Ja, så upptäckte han, hittade ett hus då som var lämplig kostnad. Mm. Sen storleken, det gjorde inte så mycket, det låg bredvid en sjö. Mm. Ja, han hade ju båt och sånt. Ja. Ja. Mycket grejer för att flera kamrater sa till honom varför inte skaffa en lägenhet som de gjorde, köpa en sån. Mm. Ja, när det kan. Vad ska jag få plats med grejerna då? Vad ska jag med en sån till, tyckte han. Så han köpte hus direkt. Mm. Har du varit mycket i den här bostaden? Inte så mycket, för han jobbar i Stockholm så mycket. Så ofta, jag har varit där. Hälsa på grejer och sånt här. Jag tänker, nu har ju du fått suttit och lyssna på ingångar och entréer. Mm, och är det någonting du vill? Ja, jag hittar ju överallt i huset där. Mm. Det gör jag. Det var dit en natt, han har ju pelletspanna och grejer och fick larma den. För det var inte så, åkte vi dit och fick fylla på och starta den. Mm. Så hittade där mörker och så. Bottenvåningen, affären som var nedanför, för det fanns ju spis och toalett alldeles utanför där. Så den hade han uthyrd till en del personer också då. Jag minns inte namnet på han som bodde där länge i alla fall då. Mm. Också då. Så att han varit utan jobb och var tvungen att flytta mot Linköpings håll och så. Så att då såg han till husen när han var borta och kunde ringa om det var någonting. Och
För han gick upp och duschade Pontus lägenhet. Det fick han göra. Allting så. Sådana saker. Ja. Och var, i vilken dörr gick man in? Ja, den närmast bilen man såg på bild här nu. Det var entrédörren, den rätta. Och den här butiksdörren som det har pratats om, användes den eller hur var det med den? Nej, inte från utsidan. Nej. Där hade de spärrat lås från utsidan. Gick öppna inifrån bara. Och vet du hur det brukade vara med den dörren? Brukade den användas så att den var olåst eller hur? Jag hörde och såg det också när vi var dit. Crimecrime.se. Då var inte Pontus hemma, men jag tittade in för att... Ja, jag vet inte vad vi skulle in där och göra. Lämna någonting eller... Josefin bodde där på bottenvåningen också. Fick bo där ett tag då. Hon ska ju höra senare också. Då satt hon och rökte på bron där. Allting då. Och det sa Pontus, hon brukar gå ut dit och sätta sig och röka då. Hon bodde på bottenvåningen där. Josefin Wahlström. Mm. Mm. Så då användes den dörren i alla fall av henne? Ja, det var ju bara när hon gick utifrån och, ja, inifrån och ut då. Hon satt på bron och sen men hon ställde jag aldrig upp dörren eller någonting sånt. Eller, genom att det gick inte låsa upp den utifrån. Mm. Så. Och vet du hur det var med Pontus? Hade han ordning i sitt hus eller hur var det liksom så? Nej, han var väl lite slarvig så. De helgerna gjorde han hellre andra saker och sånt här. Så visst hade han stöket och så. Det hade han. Helgerna när han var ledare brukade ofta kompisar, helst i början. Var det mycket kompisar som kom över allting. Och då skaffade han ju badtunna och grejer och sånt där. Brukade han bada där och grilla och... Tog väl gärna någon öl och så ju. Så det vart väl lite mycket med öl och så. Okej. Okay. Som vi tyckte då. Jag förstår. Vet du hur det var med om han var noggrann med att låsa om sig när han inte var där? Eller? Ja, det var han alltid. Det var inte så att han var slarvig så att det kunde stå olåst? Nej. Han hade ett tag när en annan kamrat fick bo där kortvaret då, uppe i hans lägenhet då. Då la han ut en nyckel, för han hade liksom bara en ju. Men den nyckeln låg kvar nu när vi var dit. Okej. Och hur var din relation till Pontus? Hade ni mycket kontakt? Eller ja, jag brukar ringa när jag kunde för att och så då satt det. Och sen där de hade varit nu före, det var ju sommarstugan våran, som jag äger då. Att vi kunde inte åka upp för Pontus mamma är ju sjuk, ligger i Uppsala just nu och opererar cancer i underlivet. Så att, och det fick vi veta precis före midsommarhelgen och allting då. Så fick han ta med en åkeresklippare som jag hade köpt och upp dit och skulle fixas. Så de... Camilio, ja han kallas Camilio Hägglund. Han åkte upp då för att klippa gräs, se till, ställa fram steg och sätta upp den för sotan skulle komma alldeles veckan efter. Så jag ringde, eller jag pratade med Pontus eller smsade på kvällen före. Men då sa han att han skulle åka ganska tidigt för... Han ville hemma hinna i ordning, lite grejer hemma, fixa. Och Camilio behövde hem, betala ut löner och sånt. Ja, med sådana saker. Och därför åkte två bilar också. För Camilio visste inte om man kunde stanna hela midsommarhelgen. Okay. Eller om man var tvungen att åka hem tidigare, beroende på, jag vet inte, han har någon bemanningsföretag eller som man leder och nämna typ sånt, tror jag. Det är jag inte säker på. Okej. Så kvällen innan så hördes ni någonting på morgon eller förmiddagen? Nej. Det gjorde vi inte. Så det var sista samtalet. Ja. För att man brukar aldrig, normalt brukar han aldrig åka så tidigt. Man brukar inte åka förrän
ja, förmiddag kanske, men inte förrän 10-11 eller det. Mm. Nu hade han ju åkt så väldigt tidigt, ja. Mm. Okay. Vet du om Pontus kände Andreas? Det är väl bara att visste vem det var. Mm. Men inte bekant, så han var ju aldrig inbjuden på någon grillning eller fester. Nej. Hade han pratat om Andreas vid något tillfälle? Nej, han bara pekade åt mig att på andra sidan brukar det vara liv ibland och sånt där. Mm. Okay. Inget mer. Nej. Andra sidan, och menar mitt från Pontus var det ju. Mm. Sen var det ju vägen, stora vägen, och så järnvägen. Och sen huset där Andreas bodde då. Jag förstår. Ja, och jag hade tänkt fråga dig lite om de här bilderna och så, men då behövs ju inte det när vi har en annan inställning idag. Är det något annat som du känner att du vill berätta eller som du tycker att rätten ska få höra? Nej, tänkte att det gick snabbt. När Pontus lämnade bilen sin, då bar han in sin katt. Mm. Han hade ju katt med sig. Så troligtvis bar han upp den ovanför trappen, stod det framplockade grejer som var Pontus. Dator och en väska fylld med knivar. Alla köksknivar låg packade i en väska där. Från kökslådan och det han hade där. Mm. Och katten, hade han haft den med sig till sommarstugan? Ja, den fick följa med dit, ja, och så. Så den hade han burit in när han kom hem? Jo, det brukar han alltid börja med att bära in den. Och... Mm. Sen var det ju meningen att de skulle åka till Gävle. Släpvagnen skulle han lämna i Hamrånge till en kamrat och skulle låna den. Sen skulle han och Camille åka till Gävle och uträtta några ärenden. Ja. Vad vet jag inte. Okay. Ja, tack. Då är jag nöjd så. Mm. Maria Stafberg. Advokat-Tokunen. Ja tack, jag har någon fråga. Jag hade faktiskt just funderingar kring katten här. Han hade ju kattmat i bilen och han brukade ha med katten när han åkte iväg. Ja. Okej. Okay. men vad tänker du kring hur den här bilen är placerad och sådär? Var det något konstigt med det eller var det inte det? Det var inte det. Det var inte det, okej. Okay. Han brukar ställa den där. När han jobbar också kör han in över bron så där. Även när det inte är släpvagn bakom så brukar han ställa den där. Okej. Okay. Du, vet du vilken fönster jag pratade om som var på glänt där? På gaven där han brukade kasta in pellet så där. Ja, jag vet. Men det är ett nytt fönster så går inte öppna utifrån. Nej, men brukade den vara stängd? Ja, alltid. För den var ju faktiskt öppen den här gången. Mm. Jo, det hörde jag en kamrat till Pontus sa när de kom upp sen där, såg de det också. De funderade om det var teknikerna som hade lämnat öppet eller hur det var. Men... Ska vi klargöra vissa saker? Öppen eller olåst? Vad menas? Öppen. Alltså den är på vidgav. Ja, öppen. Så är det ju på de här bilderna som vi ser. Och jag vill ju påstå att teknikerna inte skulle ha gjort det. De vill ju försöka dokumentera så som platsen var. Ja, det kan jag inte säga. Okej. Okay. Inte, men, men det är lite konstigt att den är öppen. Det var ju alltid två när de bar in pellets. Då hade han hjälpt någon ju. En på utsidan och en stod på insidan, tog emot säckarna. Han lastade av en pall på en gång. Han köpte hem pallar. Det stod en pall utanför också. Nu då, när det här hände. Okej. Okay. Du, jag tänkte ändå fråga. Du sa att han var lite slarvig och sådär. Men den här ljushållaranläggningen som jag visade, har du förstått vilken det är i garaget som är omkullvält? Ja. Är det någonting anmärkningsvärt med att den skulle han ha lyft upp den, eller tänker du att det har något samband med händelsen eller utifrån hur du kände Pontus helt enkelt? Ska vi ta upp den på väggen om vi har möjlighet? Se om vi hittar rätt sida igen. Den där röda. Ja. Jo, den där röda. Det är nog jul under där. Mm. Jag vet att han hade lampor som tändes när man körde in på gården. Nej, ja, men det är inte den som man syftar på. Bara hitta. Det är en sak i garaget. Där. Mm. Så
som ligger där, där den gula pilen är. Så ligger det. Ja. Man ställer in billampor med den där. Ja. Är det något konstigt tycker du att den har omkullvält, eller skulle Pontus ha lyft upp den tänker du, eller är det helt i enlighet med? Den välter inte omkull, eller den kan ju gå sönder. Den var ju sådana här saker, visst när de var där och grejer la ifrån sig verktygen och kanske inte plocka ihop och städa jämt. Men att just den där kullvält, det verkar knepigt. Det var inte när jag var inne i garage, för han hjälpte mig med däck och bilen förut en gång också, för något år sedan. Just den där var jag rädd om. Jag förstår. Tusen tack. Ja, det är korrekt att det finns en liten glasdel på den crime, där. Crime, crime, dot se. Att den är känslig så att säga. Ställer, ja, upp till, ja, man ser på bilden här till höger då. Upp till där är det ju glas då. Ja. Jag vill bara fråga en sak. Jag vill bara alltid förstå. Vad hände med katten här? Cecilia och Johan åkte upp en andra gång då. För de åkte upp först när de inte fick tag i honom på sal, och fick de se att det hade hänt något. Så åkte de hem till oss och fick vi besked att han var avliden då. Ringde poliserna som kom hem till oss och hörde om katten då. Då hade de lyckats fånga in katten i buren igen. Så hade vi släppt ut den inne. Hade polisen lyckats fånga in den, så då åkte de upp och hämtade katten. Så den bor hos oss nu. Just det, okej. Okay. Så katten återfanns i huset helt enkelt? Ja. Då förstår jag. Tack så mycket. Dörren stod öppen ut då. Ja. Mm. Och dörren? Vilken dörr pratar du om då? Ja, dörren in då. Ytterdörren. Ja, ytterdörren ut. Det är så många dörrar på den här huset. Ja, ytterdörren bara från bilen. Okej, okay, den normala ytterdörren. Ja, inget ytterligare. Då är förhöret slut. Vi övergår till... Då är det förhör med målsäganden Cecilia Klar. Åklagaren, varsågod. Jag tror jag lämnar till målsäganden beklädet som har åberopat det förhöret. Ja, varsågod. Maria Staffberg. Hej Cecilia. Hej. Jag tänkte att du kunde få börja med att berätta om din och Pontus relation. Jag tror Maria Staffberg måste prata bättre i mikrofonen, för ljudet är för lågt. Ställ om frågan. Ja. Cecilia, vill du berätta om din... Ja, den var väldigt bra, måste jag säga. Det är som pappa, vi var ju inte alltid där i och med att han jobbade i Stockholm. Men det kunde hända ibland att han kom över till oss, mig och min sambo, och drack kaffe och bara liksom pratade. Och han var ju mycket ute i skogen, och man kan gå emellan hans hus och vårat, en skogsväg. Och... Så det gjorde han ju någon gång. Och sen hade vi mycket andra gemensamma intressen. Alltså mycket natur och sådär. Jag och min sambo är inte så mycket för att fiska. Men vi var ute i stugan en gång och fiskade tillsammans. Och spenderade påsken där med Pontus då. Och det är angling då, i och med att det var vinter. Och när vi fick höra att någonting hade hänt utanför Pontus hus. Vi visste ju inte vad som hade hänt. Men det var en nära kompis till Pontus som ringde mig och sa att det var någonting där. Och jag och min sambo hade första dagen på semestern då. Så då tänkte vi på förmiddagen där att då åker vi dit och kollar om Pontus vill ha hjälp med någonting. Eller vad som har hänt. Jag visste ju att han skulle komma från stugan, men jag tyckte det var väldigt tidigt. Men det förklarar ju saken att Camillo skulle jobba och Pontus skulle hjälpa en kompis med en annan grej. Och han är ju ganska morgonpigg av sig, min bror. Så att jag tycker inte att det är konstigt egentligen att han åkte så pass tidigt. Han vaknar och han är klar och de ska inte spendera mer tid i stugan, så packar man upp och åkte hem. Det var liksom inget. Men att någonting hade hänt, det förstod jag inte, så jag och min sambo käkade frukost, drack ett kaffe och sen åkte vi dit. Och när jag kommer till huset då, så ser jag att någonting har hänt utanför.
men han är ju inte där och jag ser bara poliser och ja. Ja. Och sen får jag höra där på plats då, efter en tag, att de hade, att Pontus avlidit då. Jag förstår att det är jobbigt att berätta om det. Ja, det är så konstigt att se det högt. Men... Vill du berätta något mer om hur du har mått? Ja, inte bra. Och inte fortfarande heller. Det känns som att det var, alltså det känns som att det var igår. Eller idag att allting hände. Jag fattar inte det. Det har gått några månader nu, men det lämnar den aldrig. Och det här... Man har hört så många historier att, typ att den här människan ska ha liksom haft någon kontakt till Pontus och lånat ut någon nyckel. Ingenting stämmer, men jag har aldrig någonsin hört talas om Andreas, att han existerar ens. Liksom... Så, ja, ingenting stämmer, men det vet ni ju. Mm. Jag tänkte också fråga dig om de här nycklarna. Det har ju tidigare förekommit sådana uppgifter att Andreas kanske hade... fått låna en nyckel. Ja. Och då sa du att det kan inte stämma. Nej, verkligen inte. Nej. Absolut inte. Pontus var väldigt noggrann med vilka som hade tillgång till hans hus. Det var absolut den närmaste kretsen av kompisar som hade... han hade ett stort hjärta, men det finns en gräns. Liksom. Det är den närmaste. Mm. Så att, och att han hade stökigt hemma, det är så här... normal stökigt egentligen. Han har sakliggande. Han var ofta språng. Han jobbade som ställningsbyggare. Han liksom så här. Men så som det ser ut i huset idag så har inte Pontus lämnat det innan han åkte till sommarstugan. Det kan jag säga. Vi var där några, alltså en tag innan och lämnade eller hämtade motorn till min båt. För det är min båt som står i garaget. Så här ska jag inte segla någonstans. Kan jag säga dig. Så att, och då var vi inte honom en sväng och sådär. Och det såg inte ut sådär. Mm. Oh, så. Ja. Det går bra, ta din tid. Ja. Jag förstår det som att skulle du beskriva själv att du känner dig väl bekant med fastigheten som Pontus har? Ja. Och vad känner du till om den här dörren in till butikslokalen? Ja. Vill du kommentera någonting kring den? Ja, eller... Det som pappa säger, Pontus använde inte den dörren. Utan den var ju alltid låst. Det var ju Josefin som bodde där nere som använde den och gick ut och rökte hos Ikoin. Så det var ju liksom ingen dörr som var öppen. Och de hade till och med sett till att låset inte gick och låset upp utifrån. För att det ligger mot vägen, det är lite skymsikt och de ville liksom ha koll på den. Så att den gick inte öppna. Pontus använde alltid den vanliga dörren. Och sen om vi var i garaget och gjorde någonting, om han gjorde något, då använde han ju dörren vid porten. Liksom. Men aldrig annars. Och dörrar är inte olåsta hemma hos Pontus. Han har alltid låst. I och med att han har flera dörrar så det blir en del av koll på. Och han bar ju alltid nycklarna själv. Liksom. Och att nycklarna satt i dörren nu när han kom hem, det var förmodligen för att han låste upp dörren, släppte in Zelda, katten då. För att hon tycker inte om att åka bil. Vilket vi märkte också när vi hämtade henne från Pontus hus. Hon hade ju väldigt panik. Så. Och att fönstret skulle vara öppet ut mot vägen, eller där vid pelletsen och det. Det kan ju mycket väl bara ha varit Andreas då, som har öppnat och fraktat ut saker. Det vet man ju inte. Men att det skulle vara öppet när Pontus åkte, det... Nej. Han var väldigt noggrann så. Är det någonting annat du vill att rätten ska känna till om Pontus eller någon annan omständighet? Ja, jag vet inte. Du har berättat väldigt mycket. Jag tänkte bara dubbelkolla. Ja, nej, att han var... Inte ens jag. Mm. Världens finaste människa. Alltså han var så, alltså, så stort hjärta. Och... Man var alltid rädd att någon skulle utnyttja honom för det. För att han var så öppen liksom. Men och så, jag vet inte. Han har sina gränser och han vet vilka han ska umgås med. Och så. Och visst att många av hans kompisar tyckte kanske att han var för snäll ibland. Men
tänkte också fråga, hur många syskon var ni? Vi var tre. Mm. Och det är Jessica som inte är här idag. Ja. Vill du säga någonting om deras relation? Nej väl, lilla syster. Alltså, jag och Pontus är närmare i ålder. Så att vi pratade lite mer, och i och med att vi hade gemensamma intressen. Så att... Men lilla syster var alltid lilla syster, och Pontus ställde ju alltid upp för henne och hjälpte och sådär. Om det var någonting att vela. Skjutsade ner henne till Arlanda och hämtade hennes. Ja, hämta hennes pojkvän då. Så att Pontus var alltid där för Jessica också. Och jämt när vi hade födelsedagar och allt möjligt så var hon alltid med. Och vi firade ju oftast jul tillsammans hemma hos mamma och pappa då. Så att hon inte är här idag, det är ju för att hon prime, tycker att det är alldeles för jobbigt. Hon kan inte hantera det. Mm. Fullt förståeligt. Ja. Jag vill tacka dig, Cecilia. Jag har inga fler frågor till dig. Advokat Tukkanen. Förstår jag det rätt att din uppfattning är att det här fönstret, källarfönstret, alltid var stängt? Ja. Så att om... Låst, men på bilderna är den ju öppen. Jag vet, men jag vill bara rätta att det var alltid låst. Ja, den var låst. Men jag tänker, om Pontus hade upptäckt det, då hade han tyckt att det var något konstigt. Det är din uppfattning. Det hade han nog. Vem hade inte tyckt det om han har varit borta några dagar och kommer hem och sett fönstret på glänt? Ja. Tack, det var inga fler frågor. Inget fler? Jag har en. Åklagaren? Ja. Jag tänkte, Josefin pratade om som bodde där. Bodde hon där då i juni också? Nej. Vet du hur hon länge? Hade flyttat några månader innan. Vet inte exakt när. Ja, 2-3 månader innan. Ja, något sånt. För jag tänker på det här med att hon gick ut och rökte, det var inte aktuellt. Nej. Inte alldeles då. Nej. Så det var ju långt innan. Så sen dess så har ju inte den där dörren använts. Okay. För Pontus är ju inte där. Nej. Då förstår jag. Ja, tack. Det var bara den detaljen. Då är förhöret slut och vi antecknar protokoll. Och då säger jag att det är förhöret tilltalar Andreas Eriksson. Vill du med egna ord berätta om den 26 juni, vad det var som inträffade? Ja. Du kan ta det så som du vill. Ja. Och då, den tid du behöver. Jajamän. Så kommer andra att ställa frågor sen. Jag vet inte hur jag ska börja bara, men... jag står vid dörren där, bredvid garageporten, och var vi på väg att åka därifrån, i princip. Så kom Pontus ut på trappen där vid dörren från huset, så att säga. Så frågade han vad jag gjorde där, och jag sa att nej, men jag har hämtat mina grejer här som Josefin hade lämnat där tidigare. Och ja, så springer han mot mig, och jag var rädd för att få stryk i princip. Så därav så tar jag fram kniven då för att hålla han på avstånd i princip. Och så springer jag runt båten för att komma in, vad heter, vid huset där, så att säga. Och jag tror att jag har han bakom mig, och så helt plötsligt så tar det tvärstopp, och så står han framför mig, och det är liksom, ja, på det viset. Och då fick jag panik, och det liksom drog ut kniven, och då springer han iväg. Och det var ju, sen är det ännu mer konstigt, så att säga. Så ja, jag gick bort till sparkcykeln och så åkte jag därifrån. Åklagaren? Mm. Jag tänkte backa lite grann, Andreas. Mm. När kom du till Hamrånge? Åh, herregud. Ja, jag vet inte vilken dag jag kommer dit. Telefonen visar den... Måste jag kolla så jag inte säger fel. Jag ska ta fram den rapporten. Men att det var ett antal dagar innan den 26 i vart fall. Mm. Stämmer det att du kom till Gävle först? Ja, Storvik först, men ja. Storvik först och sen Gävle. Ja, men. Åklagaren påstått att du kom till Gävle den 19 juni. Ja, jag kom tidigt på måndag morgon. Och hur länge var du i Gävle? Ja, det är tills jag åkte ut till Hamrånge. Mm. Och det har åklagaren påstått att du gjorde den 21 juni. Ja, det kan mycket riktigt stämma.
Och var befann du dig från den 21 när du var i Hamrånge då, mestadels? Jag var hemma i farsans hus. Mm. Och vad var anledningen till att du hade åkt dit? För att städa upp på gården efter mitt tidigare stök med missbruk, så att säga, för att undvika att farmor skulle få vite. Okej. Okay. Var det på gång eller något vitesföreläggande? Ja, det skulle ha städats upp för länge sedan. Okay. Och hade du någon med dig? Sara. Och stämmer att ni kom från Göteborg då? Mm. Kom upp till Gävle och Hamrånge? Jajamän. Och bodde hon också i din farsas hus där? Ja. Och när är du till Pontus hus första gången? Jag vet inte riktigt. Nej. Det är liksom, om vi säger, det är enklare att dra det från början, från att jag kom inte i Gävle. Så att säga, så att det blir sammanhängande alltihopa. Men ja, jag kom ut i Gävle till Storvik först. För att tåget skulle egentligen åka till Sundsvall. För att sen åka ner till Gävle. Men i utkanten så att säga. Så, det, ja. Så vi fick kliva av i Storvik och så tog vi taxi in till stan. Och så åkte vi upp till en tjejkompis med mig upp i Säta. Och så sen var vi till en annan tjejkompis. Och så var vi hälsa på morsan och sådär. Och så sen träffade jag han, vad heter det, Niklas då, Östergren. Och han bjöd på pizza och vi satt och snackade. Och så sen ville han prata, vad heter det, utan att jag hade någon telefon närvarande. Och det, bara det tyckte jag var lite konstigt. Och, men ja, vi satt där och snackade och tog in cigg och så här. Och så sen började han fråga en massa konstiga grejer. Och det liksom, både jag och Sara tittade på varandra och tyckte att det där var väl lite konstigt. Att han ens frågade och sånt. Så sen bad jag och Niklas och kussa Sara till busshållplatsen vid vattenverket. Och jag fick inte plats i bilen så jag åkte sparkcykel dit. Sen tog vi bussen ut till Hamrångefjärn. Jag tror det finns någon foto i förundersökningen på när hon fotade mig med sparkcykeln precis när vi hade klivit av bussen. Där vid järnvägsövergången. Och så sen då kom vi till, stannade vi till över postlådan och tömde den på post och så här. Så gick vi in till huset och så träffade vi på en granne, Patrik. Så jag passade på att fråga honom om vatten och få låna el då, för att ladda sparkcykeln. Och det var väl inga problem. Och sen sa han att han ville be mig höra med pappa och farmor om de ville sälja huset. I så fall var han intresserad. Men ja, i alla fall så började vi städa där och grejer och så... Jag vet inte, det var sent på kvällen. Så helt plötsligt så står någon på gården utanför köksfönstret. Så jag tände min lilla ficklampa. Modell starkare. Och ser två personer som var där. Och jag vet inte riktigt varför de var där ens. Men de kom in och satt där och snackade. Och så sen hjälpte de oss att städa och sådär. Var det några du kände eller? Ja. Och så sen, ja, efter ett tag, jag vet inte riktigt vad klockan var, kan ha varit, men då kommer Niklas ut med mat från Max. Och så sen, ja, jag vet inte, käka, och så sen på morgonen där någonstans. Jag vet inte riktigt varför jag åkte över till Pontus hus, men jag kommer inte ihåg varför jag åkte dit. Det var någon anledning. Jag var dit och knackade på, ja. Men det var ingen som öppnade och så sen gick jag in genom affärdörren där. Och så började jag leta efter mina grejer som Josefin hade haft där sen innan. Som jag hade lämnat i hennes förråd i Norrsund innan hon flyttade upp dit. Och så sen var det väl för snurrigt helt enkelt. Och jag hade varit vaken lite för länge och sådär. Så att... Den här affärsdörren, var den låst eller olåst? Den var låst. Och hur kom du in då? Jag bröt upp en skruvmejsel. Okej. Och de här sakerna som du hade lämnat hos Josefin, vad var det för saker? Det var två kartonger med alltså köksgrejer bland annat.
bakgrejer, AIK-muggar och ja, och lite blandat så att säga. Mm. Och, men de hade du lämnat till henne när hon bodde i Norrsund? Ja, jag bodde i hennes förråd i Norrsund. Och hur visste du att de fanns någon annanstans då än där? Jag hade varit med Josefin hemma hos Pontus vid något tillfälle där med min förra tjej. I samband med att jag blev gripen här på gården då, med, när jag kom dit med bil. Och var det här saker som du behövde i de här kartongerna? Nej, men alltså jag hade ju flyttat från Gävle helt enkelt. Och det, jag tänkte, ja, när jag ändå var här uppe, jag hade inte riktigt räknat med att åka upp tillbaka på väldigt länge. Mm. Så att jag tänkte jag skulle passa på att hämta dem då. Nu kommer vi ju att höra Josefin förmodligen. Jag vet att hon i polisförhör har sagt att det här var saker som du ska ha sagt skulle slängas. Ja, nej. Det stämmer inte. Nej. Hon hade sagt att jag kunde inte ta dem för att kartongerna var blöta och det gick inte att bära dem helt enkelt. Men du är inte säker på om det var därför du gick till Pontus från allra första början, eller hur? Nej, jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej. Men när du var där så kom du på att du skulle leta efter dem? Ja, nej, men det, som sagt, jag hade varit vaken i 5-6 dagar någonting, utan att sova, var ganska snurrig. Mm. Så att, Och hur var det med... För vi ser ju att du hade tagit amfetamin när du grips. Mm. Hur var det när du går dit första gången? Var du narkotikapåverkad då? Ja. Och hur länge hade du brukat? Alltså, jag hade varit drogfri i... Oj. Jag stack ifrån Gävle på grund av massa kidnappningar och sådär. Jag var kidnappad och rånad och åkte på stryk ett par gånger. Så därför flyttade jag från Gävle till Örnsköldsvik. Och så var jag drogfri uppe i Örnsköldsvik. Och så var jag hos en tjejkompis där. Vi mixade med henne och hennes familj och son och sådär. Och så sen, jag vet inte, hennes kille var lite svartsjuk eller någonting. Så, då presenterade hon mig för någon från kyrkan där uppe. Och så skulle, meningen var att de hade ordnat boende så jag skulle varit med där. Men jag vet inte, det var något sektliknande grejer och jag var nojig. Så att jag ringde farmor och bad hennes vissa pengar till tågbiljett. Och så åkte jag ner till Göteborg. Och där nere, ja, jag var drogfri som sagt där nere hela tiden. Jag var med på en rättegång här från Gävle tingsrätt faktiskt under tiden jag var där nere också. På telefon då, så att säga. Och sen så var jag träffa frivården och sådär. Och så sen när vi åkte upp till Gävle. Jag vet inte, jag tog återfall när jag kom hit och det... Ja, jag känner att jag klarar nog inte av riktigt att vara drogfri när jag befinner mig i Gävle, så att säga. Det... Och du bryter upp den här dörren med skruvmejsel. Och sen, vad gör du i Pontus bostad sen då? Alltså, det där är ju ganska svårt. Alltså, jag är så jäkla snurrig så att det, ja. Mm. För vi har ju lite grann tittat på bilder i din telefon, i alla fall pratat om att det finns. Mm. Vad kan du säga om det? Nej, men det finns så mycket att säga. De kommer ju därifrån. Så att det är som det är. Och vad gjorde du med de sakerna då? Jag vet faktiskt inte. Nej. För de här fotorna, det finns ju med orange filt under och så vidare. Det har ju polisen kommit fram till att det är fotat i din pappas bostad. Mm. Så då utgår jag från att du har flyttat saker från Pontus? Ja, det lär jag ha gjort. Mm. Men har du inga minnen av det? Nej. Och så finns det en massa konversation där du skriver till andra om att du har baxa och det finns mer att hämta. Och... Rör det de här sakerna eller rör det andra saker? Det är samma sak där. Jag vet faktiskt inte. Jag pratar med så många personer under de där dagarna så att... Ja, det flyter ihop liksom. Mm. Vad betyder baxa för dig? Jag skärda. Och har du någon uppfattning om hur många gånger du är hem till Pontus bostad? Jag har varit där nästan dygnet runt i 3 dagar. Mm. Och när du säger dygnet runt, är du där hela tiden eller går du fram och tillbaka? Nej, men jag är där i princip hela tiden. Mm. Men Sara då? Ja... Hon var väl hemma i pappas hus. Mm.
Funderar inte hon vart du är? Jo, det gör hon säkert. Hon skriver en jäkla massa. Det gör hon. Mm. Men är du tillbaka till henne emellanåt i farsans hus eller? Ja, någon sväng var jag väl tillbaka. Framförallt där på morgonen. Så kom jag tillbaka. Jag vet inte vilken tid det var riktigt. Det var tidigt som fan. Men hon behövde åka på toa i alla fall. Så hon cyklade upp till Hackegård, till macken där. Och meningen var väl att jag skulle gå tillbaka till Pontus hus. Då, när hon var borta. Men jag vet inte. Jag snurrade till och fastnade hemma i pappas hus helt enkelt. Och så när hon kom tillbaka så då åkte jag över dit tillbaks. Och det är då allting hände. Och det är liksom... han, Niklas... Han hör ju av sig till mig en sväng. När jag är där. Mm. Och så berättar han att nej, men han var intresserad av några fiskegrejer. Och så fotade jag dem och så skickade jag dem till han. Och det var enda anledningen att jag fortfarande var kvar där när Pontus kom hem. Annars hade jag varit borta därifrån. Men du, hur kunde han vara intresserad av fiskegrejer? Hur visste han något om fiskegrejer? Ja, jag vet inte. Det är liksom jag snackade med han till och från under hela tiden så att säga. Mm. Har du berättat för honom? Ja, det lär jag ha gjort. Okej. Och så fotade du och skickade till honom för att visa vad det fanns? Okej. Och sen funderade jag på den här kniven som du sen la uppe på det här skåpet. Har du några minnesbilder av den innan händelsen? Ja, nej, men jag hittade den uppe i köket. Ja, jag vet inte, jag tyckte den var snygg. Och det är väl inget okänt för tingsrätten här direkt att jag samlar på knivar och det har jag alltid gjort. Så att det är liksom, det var på det viset. Mm. Vart i köket fanns den då? Det är svårt att säga. Mm. Tänk, är den i en låda eller ligger den framme? Jag minns inte. Nej. Var det några fler knivar som du hittade och tog med? Jag kan ha lagt i någon väska eller någonting, möjligtvis, men... Vi såg ju en bild på en morakniv också som hade Pontus DNA. Ja, men precis. Det stämmer nog ganska riktigt. Okay. Och var det också på grund av ditt intresse för knivar som den följde med? Jag vet inte. Det är, som sagt, jag var så påtänd och så snurrig så att det är liksom... Jag visste nog inte vart jag var någonstans, så att säga. Så pass illa var det. Som sagt, man är inte i bästa skicket när man har varit vaken 5-6 dagar. Så. Mm. Och sen tänkte jag att vi ska försöka gå igenom lite mera i detalj vad som händer när Pontus kommer hem. Hör du någonting innan han kommer in där vid trappen? Nej. Från bostadshuset? Så du hör inte att det kommer någon bil eller så? Nej. Nej. Utan det första som du märker av, vad är det? Alltså jag stod där vid dörren och var på väg ut. Ja, när han frågade vad jag gjorde där. Mm. Svarar du vad du gjorde där då? Ja, men jag sa det. Jag hämtade mina grejer som Josefin hade lämnat här. Du kan ringa till henne och fråga. Mm. Svarar Pontus på det? Nej, han springer emot mig bara. Mm. Men hinner du inte ta dig ut genom den dörren då? Nej, alltså jag var nog så jäkla chockad och rädd. Plus att jag stod kanske på, vad säger man, på höger sida om båten så att säga, framöver fören där. Så jag var nog inte riktigt nära dörren så, och det var massa grejer och säckar emellan. Och... Så ja, jag drog upp kniven för att hålla, alltså stanna där. Det är liksom, jag var rädd helt enkelt och så sprang jag och jag trodde att han sprang efter mig och så helt plötsligt så var han framför mig och allting gick så jävla fort. Vart hade du kniven? I höger benficka på byxorna. Höger benficka. Och vart är du när du drar fram den? På höger sida av båten. Okej, framme vid fören. Mm. Och vart är Pontus? På vänster sida. Ser han dig då? Ja. Ser han att du tar fram kniven? Det borde han ha gjort, ja. Men får du någon reaktion av att ta fram kniven då? Nej, alltså jag tror att han springer efter mig och det var därför jag springer... in mot huset för att kunna springa ut genom affärsdörren där jag hade kommit in. Mm. Och så helt plötsligt så var han framför mig och det liksom, det gick så jäkla fort. Mm. Men hur kom han dit då, tänker du?
ja, nu så här efterhand så det liksom, han lär ju ha vänt och sprungit på vänster sida båten. Och på något vis hunnit före mig upp dit till dörren. Och ja, det är liksom, det gick så pass fort att jag hann inte med att reagera och se att han före mig helt enkelt. Och hur är ni i förhållande till varandra när ni möts då? Hur menar du? Jag tänker, hur är din kropp i förhållande till hans? Har ni ansiktena mot varandra eller hur står ni? Alltså det är väl kanske någon meter emellan. Mm. Men båten är emellan framförallt. Okej, okay. Så båten är emellan när du får syn på honom? Mm. Och vad händer därnäst efter att du har fått syn på honom? Nej, men som sagt, han sprang emot mig och då drog jag upp kniven bara för att freda mig och för att han skulle hålla sig på avstånd helt enkelt. Men jag tänker sen när du springer åt ena hållet och primecrime.se. Du sen tänker att han måste ha sprungit åt andra. Vart möts ni sen? Uppe vid dörren. Ni kommer ända till dörren. Ja. Är han före dig då? Ja. Och när ser du att han kommer före dig då? Det såg jag inte förrän han hade kniven i magen. Okej. Okay. Och här hänger jag inte riktigt med. För när man tittar i garaget så... Ska vi ta upp garagebilden på väggen så det är lättare för oss att hänga med? Koppla in igen. Du är alltså på höger sida här i båten. Nästan i porten, förstår jag rätt. Mm. Och... Pontus kommer på den vänstra sidan. Mm. Och så springer du på den högra sidan. Nu ska jag snurra runt här bara. Och det är, förstår jag rätt, uppe på den här trappen som ni möts i dörren. Men hur kan du inte se honom? Jag vet inte. Som sagt, jag var jäkligt påtänd så att det liksom... Jag hade inte reagerat att han var framför mig förrän han var där. Okej. Okay. Som sagt, så fort gick det och det liksom, jag vet inte om jag tittade ner mot golvet när jag sprang eller hur jag sprang. Det är jättesvårt att svara på, men... Men hinner du uppfatta att han är framför dig innan du sticker honom med kniven? Nej. Utan du menar att du... Det tog stopp, plötsligt. Det tog plötsligt stopp. Alltså det var som att gå in i en vägg. Det, liksom, det gick så jäkla fort. Mm. Så du menar fortfarande att det är en olyckshändelse att du hugger honom med kniven? För du har inte sett att han är framför dig? Begreppet hugga med kniven kanske du ska utveckla? Ja, det är liksom... Vi krockade helt enkelt och jag hade kniven i midjehöjd. Ish, så att säga. Vad händer med Pontus då? Ja, alltså jag fick ju panik, så att säga, när jag uppfattade att han var framför mig. Och det är liksom, och man, jag var inte i mina sinnesfulla bruk och jag hade varit vaken ett tag och sådär. Så man kanske inte riktigt är så smart alla gånger. Men jag drog ut kniven och så sprang han iväg. Så jag antog att det kanske inte var så farligt som det faktiskt var och så... Det var alltså en surrealistisk situation alltihopa och så vände jag och sprang åt motsatta hållet och gick, ja, tog sparkcykeln och åkte ut därifrån. Men håller du i kniven hela tiden? Ja. Och känner du inte då att den går in djupt då? För det ser nej. Ju på rättsutlåtandet att den har gjort. Ja, jo, jag vet, men nej. Hur lång tid tar det från att det tar stopp till att du tar ut kniven? Det var nog ganska direkt. Mm. Frågar du Pontus, alltså säger ni någonting när det här händer? Jag har varit så jäkla chockad. Ja. Säger Pontus någonting? Nej. Det är jättesvårt att förklara, men det är en så konstig situation. Och det är liksom, det tillhör inte vanligheten så att säga. Så det är liksom jättesvårt att säga hur man reagerar eller
ja, det, jag var jättechockad och det var, ja, det gick så jäkla fort. Jag ska påstå en sak, Andreas. För mig så låter det jättekonstigt att man kommer och springer och så råkar man hugga kniven i sidan på någon utan att uppfatta någonting. Kan du försöka utveckla, förklara hur kan det gå till? Ja, du. Det, alltså jag vet inte. Det är jättesvårt att svara på. Så att säga. Det är liksom, jag sprang och han sprang och helt plötsligt tog det stopp. Mm. Det är liksom, jag reagerade inte över att han var framför mig förrän han var det. Och då tog det stopp. Det är inte så att du inte vill berätta att du faktiskt högg? Nej. Panik. Nej, nej, nej. Jag säger exakt som det är. Men du menar att det är en olyckshändelse? Ja. Mm. Och Pontus har inte gjort några som helst utfall mot dig i det skede som nej, du uppfattar. Nej, absolut inte. Du springer inte in i honom helt av misstag, så menar du. Ja. Mm. Men sen då, när du springer ut genom garagedörren, om jag förstod det rätt. Mm. Ser du vad Pontus... Han var borta vid bilen eller på kortsidan av huset. Mm. Men då? Tar du någon kontakt? Nej, men alltså han springer upp mot vägen och det... Ja, det, jag vet liksom inte vad jag ska säga. Jag var nog i sån chock själv. Och det såg ju ut som att det inte var någon större fara, så att säga. Och vad menar du med det? Att det så... Nej, men alltså, han stod ju upprätt upp och det liksom han sprang ju, så att det... Ja, jag trodde det inte var så pass farligt som det faktiskt var. Men du funderar inte på att fråga, ropa, göra någonting? Alltså, det går så fort och jag var i, som sagt, i chock själv, så att man tänker nog inte så realistiskt alla gånger i den situationen. Mm. Och vad tänkte du själv då? Vad var din... Det är jättesvårt att svara på. Mm. Det, jag vet inte. Och vad gör du sen? Vart tar du vägen? Jag åker till OGT. Mm. Och gör vad? Jag lägger in sparkcykeln och kniven och så springer jag väl hem till pappas hus. Mm. Varför gör du så då? Varför... Det vet jag heller inte. Jag hade ju haft sparkcykeln där innan på laddning, så att ja, jag vet inte, det bara vart så. Mm. Men om det nu var en olyckshändelse, varför berättar du inte det från början? Det är för att min dåvarande advokat gav mig rådet att vara tyst och inte säga någonting alls. Eller han gav mig inte ett råd att vara tyst. Han sa till mig att vara tyst. Och så frågade han om jag hade mundiarré och sådana här grejer. Jag var allmänt otrevlig när jag ville berätta vad som hade hänt. Och det är liksom, han förbjöd mig helt enkelt att berätta. Mm. Men i det allra första förhöret då? 24-8 förhöret? Då var jag nog i sån chock fortfarande. Mm. Det liksom... Det släppte... Jag hade nog inte begripit... Hur pass allvarligt det var, och det var först när häktningsförhandlingen var som jag förstod vad det var som verkligen hade hänt, och då bröt jag även jag bröt även ihop och började gråta då, så att det, ja. Mm. Men när ni är där i garaget och du märker att kniven har gått in i Pontus, ramlar han omkull vid något tillfälle, eller är han Nej. Stående? Han är stående. Han är stående. Mm. Så det här som du har sagt vid rekonstruktionen och i förhör att han ramlar omkull och snubblar, det stämmer inte alls. Nej. Nej. Och det här som du har sagt att du hade fått nycklar av honom, det stämmer inte Nej. Heller. Nej, det stämmer inte. Nej. Okay. Sen undrar jag ju, för... Vi har ju under förundersökningen hört både Niklas och Sara, dina kontakter precis efter det här hade hänt. Och det vet ju du också. Ja. Vad har du för tankar kring det? Har du sagt något till dem om vad som hände och i så fall vad? Alltså jag minns faktiskt inte. Nej.
Jag vet att jag ringde upp Niklas och ja, att jag väckte Sara där på morgonen. Ja, det är inte så mycket mer än så. Mm. Jag vet ju att du i förhör har fått höra vad de har sagt. Mm. Att de båda två säger att du säger till dem, jag hugger han. Mm. Är det rätt eller fel det de säger? Kan du ha sagt så? Ja, det lär jag ju uppenbarligen ha gjort, kan jag tycka. Det... Men vad har du för tankar kring det då? Varför sa du så? Jag hugger. Ja, men det var väl kanske ett klumpigt uttryck. Mm. Det är liksom, ja, och jag var ju som chock, så att det är liksom, ja, jag sa väl bara vad det verkade som, eller såg ut som. Mm, men varför skulle du göra så, säga vad det såg ut? Nej, men det var väl som sagt, jag var i chock, helt enkelt. Mm. Men om du nu har varit med om en olyckshändelse, crime.se. Av misstag har skadat en annan person, var det inte viktigt att berätta det för någon som stod dig nära då, att shit, det här har hänt. Jo, det var väl lite så. Det var väl lite det som var tanken bakom att jag väckte Sara och ringde till Niklas. Mm. Men varför säger du inte att du har skett en olycka? Det är för att jag var i sån chock. Så det är jättesvårt att svara på hur man reagerar under ett visst tillfälle. Det är liksom alla, man kan reagera helt olika vid olika situationer. Och det, bara för att jag reagerar på ett sätt en gång så... Skulle jag hamna i samma situation igen så vet jag inte hur jag kommer reagera då. Mm. Så att säga, det är jättesvårt att svara på. Mm. Och den här skadan som Pontus har på bröstet då? Ja, det är som min advokat har sagt. Jag vet inte vad det är för något. Nej. Det är den där jag kan säga till 100% att jag inte har orsakat den skadan. Och den enda förklaring du har till den som jag förstod genom din... försvarade där att det kan ha hänt när man försökte kläda. Ja, det lär jag, men det måste, alltså, det finns ingen annan förklaring. Det måste ha hänt när de skar upp kläderna på honom. Det här är du helt säker på? Jag kan sätta mitt liv på som insats på det, så att det är liksom, ja, jag har inte orsakat den skadan. Är du höger eller vänsterhänt? Jag är vänsterhänt. Mm. Funderade du på att ringa 112 vid något tillfälle? Min telefon dog när jag ringde till Niklas. Okej. Okay. Det tog slut på ström. Mm. Hur kom det sig att du... la dig i husvagnen på det sätt du gjorde? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag begriper inte själv varför jag la mig i husvagnen. Det är liksom... Ja, det låter så jävla knepigt alltihopa. Så att jag förstår inte själv varför jag la mig där. Mm. Men var det för att du var rädd att polisen skulle komma? Nej. Utan du bara la dig där ändå? Ja, det som sagt, jag vet inte. Alltså, jag vet, jag gick ner i källaren. Så gick jag in i det som har varit ett badrum en gång i tiden. Och ja, sen, jag vet inte, jag satt där inne en stund och så, jag vet inte om jag började frysa. Så jag klättrade ut genom fönstret och så, ja, husvagnen var närmast typ. Mm. Men vad skulle du göra där? Ja, jag vet faktiskt inte. Sara då? Ja, hon ställde ner vatten åt mig i källartrappen och sen drog hon, tror jag. Mm. Jag tänkte bara avslutningsvis att vi ska titta på lite av de här bilderna på, eftersom du inte har så bra minnen av egendom som jag påstår kommer från Pontus. Om du kanske vill kommentera om det är något du känner igen eller så. Och nu börjar jag på sidan 518. Det var den här orangea filten eller överkast eller vad det är som jag pratade om. Mm. Känner du igen den här? Ja. Är det någonting du har tagit från Pontus bostad? Ja. Jag bläddrar bara så får du... Känner du igen det här? Yes, jag vet inte. Så ser det ut. En högtalare. Mm. Här har polisen, när man har gjort jämförelser, påstått att det här ser ut som ett bord hemma hos din pappas bostad. Mm. Stämmer det? Det kan det mycket väl göra. Mm.
igen den här grejen om du har tagit den från Pontus? Det har jag säkert gjort. Och den här bilden hittade man i din telefon? Ja, det var väl en av de bilderna som jag skickade till Niklas. Mm. Här, samma bords... Ja, och svaret är det Pontus föremål? Eller? Ja. Och på nästa sida 521? Samma det. Här är också Pontus? Ja. Och det är bordsskiva från din pappas bostad? Mm. Här har vi också. Känner du igen? Ja. Är det från Pontus? Ja. Kikare? Ja, det, jag vet inte. Det... Här har vi mer Makita. Mm. Grejer, är det från Pontus? Ja. En bärbar? Ja, ja men alla de där grejerna på de där bilderna är därifrån så att... Mm. Och kikaren, utom kikaren som du... Ja, det kan det mycket väl vara också. Jag vet inte, helt hundra. Och här var det en till kniv. Är den från Pontus? Det är han säkerligen. Mm. Samekniv. En klocka. Ingen aning. Och hur var det med de där Mercedes-nycklarna som passerade förbi där? De där, ja. Ja, den kommer säkert också därifrån. Hade vi lagt lappen igen? Jag tror att det är lite samma grejer som... Är det här något du känner igen? Det är glasögonfodral, va? Mm. Nej, ingen aning. Jag vet inte. Säkert. Pipor, som jag vet att något vittne har pratat om att Pontus hade. Mm. Kamera. Mm. Du får säga stopp om det är något. Nej, men det är som sagt, det är hans grejer alltihop. Mm. Här är också en bilnyckel. Är det något du känner igen? Jag är svårt att säga, men det är säkert det. Jag vet inte. Jag behöver kanske inte dra alla bilder, men du har inga invändningar mot att det här är gods som kommer från Pontus? Nej. Men då måste du ha burit hem grejer. Ja, det är ganska uppenbart. Men du minns inte? Nej. Och sen visade jag ju en film från garaget med, när du står med den här hatten. Och den är ju från... strax före 8:15 på morgonen. Mm. Det är ju alldeles innan Pontus kommer hem. Kommer du ihåg att du filmade den? Jag kommer ihåg. Nu vet jag ju med säkerhet att den är filmad, så att det är inte så mycket att säga om det. Mm. Och man ser ganska tydligt att jag inte är i det bästa skicket också. Mm. Så även fast du säger att du var bara där en kort sväng och var på väg, så gör ditt tillstånd att du blev ändå kvar en stund. Ja, men som sagt, jag fastnar. Det är inte så mycket annat att säga. Nej. Jag är nöjd så, tack. Advokat Tokanen. Tack så mycket. Ja, du nämnde ju själv att du hade problem i Gävle, att du hade blivit kidnappad vid ett par tillfällen och sådär. Mm. Hur har det varit tidigare när du har blivit... Eller först vill jag säga så här. Hur många gånger har det hänt att du har blivit utsatt för misshandel och liknande? Jag vet inte, jag tappar räkningen. Det är alltså väldigt många gånger. Mm. Hur har du agerat vid de tillfällena? Har du bjudit på motstånd eller hur har du agerat? Jag har aldrig slagit tillbaka. Aldrig slagit liksom, tillbaka? Nej. Jag menar, sista gången jag varit uttryckligt kidnappad så att säga... Då, ja, jag och en kille, jag var träffade en kille uppe på Max Norr. Och så sen så påstod han att det var någon knas, att vi skulle gå därifrån. För att han fick se, som han påstod, en kille som letade efter mig helt enkelt. Och vi gick hem till han. Och så sen fick jag en video skickad till mig på Snapchat. De två killar som stod med automatvapen och... Ja,
Och när, samma veva som jag sparade den videon så slog han mig över käften helt enkelt. Och så, sen spände han fast mig i sitt element och så klädde han av mig naken. Och så åkte jag på stryk under ett antal timmar. Och så, ja, han rånade mig på det jag hade och så... Sen så gav han mig några jäkla skitkläder och så fick jag gå därifrån upp till Sätra och till min tjejkompis Miranda i t-shirt och byxor och det var mitt i vintern. Ja. Så är det rättvist då att säga det att du har ingen tidigare erfarenhet för att själv utöva våld? Nej. Du har inte löst konflikter så, som jag sa? Nej. Jag har hellre tagit stryk. Det är liksom, jag hatar våld och det har jag alltid gjort. Okay. Så att det är liksom... Men den här gången, du tar fram kniven. Mm. Och det var därför jag blandade ihop det här med att... För du får kniven i din högra hand och det är din sämre hand. Har jag förstått det rätt? Det naturliga för dig hade varit... Primecrime.se. Att hålla den i vänster. Så nu får du kniven i höger hand som du... Ja. Ja. Och hur tänkte du här? Alltså du förklarade det som att... Det har ingenting med att göra att du blir påkommen utan det är för att du inte vill ha stryk. Ja, precis. Ungefär så. För det här är en ganska konstig fråga men jag tycker att man... Jag kommer att ställa den ändå. Om du, utifrån hur du visste vem Pontus var och dig själv, om ni hade hamnat i handgemäng, vem tror du hade gått vinnande ur det, så att säga? Det hade inte jag gjort i alla fall. Okej. Och då har jag förstått att det är därför du tar fram den här kniven för att, så att säga, någon form av övertag eller något sånt om det skulle bli något, eller? Alltså det var ju bara för att hålla han på avstånd så att säga. Det är liksom för att han inte skulle ge sig på mig som jag trodde då. Ja. Men och hur håller du den här kniven när du så att säga är i garaget och springer runt där och det? Hur har du den då? Alltså ja, jag håller han i höger handen och så jag har han väl vid midjan typ. Ja. Okej. Okay. Jag tänker, kan det ha gått till på det sättet att när Pontus kommer och ifrågasätter vad du gör där, då är han inte så att säga rädd att konfrontera dig? Nej. Men när ni har sprungit där runt båten någonstans, kan det vara möjligt att han då upptäcker att du har en kniv i handen? Mm, jag vet inte. Och att det får honom att vända helt enkelt, men du upptäcker inte det? Kanske. Vad tror du själv? Du var där på plats. Det hade ja, någon dragit fram en kniv mot mig så hade jag nog inte sprungit efter den personen. Nej. Jag hade nog vänt också. Ja. Okej. Men har jag förstått det? För det här är en ganska viktig fråga. Att du i och för sig hade kunnat tänka dig att freda dig med den där kniven. Inte dock att döda Pontus. Men att du hade kunnat freda dig med kniven om du hade... Mm. Alltså det var ju bara för syns skull, för bara liksom att han skulle hålla sig på avstånd, så att säga. Okej. Okay. Det var ju bara rent olyckligt att det vart så att den vart använd helt enkelt. Och det... Och hela den här situationen, för det, det... Jag förstår att det är det du baserar på, att du är så säker på att den här... andra skadan som är uppe i bröstet, den kan du inte ha. Mm. För det var inte en sån situation. Nej. Utan det var så, och sen ja. Skyddes ni åt. Och vad är det du ser då av Pontus? Hur mycket hinner du se? I vilken sekvens? Efter, alltså när det har hänt. När han har fått sin skada här. Ja. Säger Pontus någonting då? Nej, alltså... Han springer iväg in i huset så att säga och jag springer till porten. Vem av er börjar springa först efter? Förstår du min fråga nu? Efter att han har fått knivskadan. Är det du eller Pontus eller drar ni samtidigt eller? Det är jättesvårt att svara på. Det är ganska precis samtidigt. Det är precis samtidigt. Ja. Okej.
Och vad är i dina tankar då kring, så att säga, skadans allvar här? Nej, men alltså, han springer ju upprätt iväg och jag ser han när jag kommer ut, så att säga. Så att, jag tänkte att det kanske inte var så allvarligt ändå då. Okej. Och när du kommer ut då, det stämmer det jag har sagt att du går ut garagedörren där. Mm. Då ser du han. Ja. Och då är han vars? Ja, vid bilen eller på kortsidan av huset. Håller han på kring bilen någonting där? Det, jag vet inte, jag hinner inte bara se. Okej, men han är upprätt då? Mm. Håller han för skadan eller någonting sånt? Ser du något sånt? Nej, inte vad jag såg. Ser du om han har en telefon i handen? Nej. Okej. Första frågan då, om du hade förstått att han var dödligt skadad, vad hade du gjort då? Då hade jag ju försökt hjälpa honom naturligtvis. Okej. Det är liksom... Hade du överhuvudtaget sprungit med kniven på det sättet? Nej, i garaget, nej verkligen inte. Okej. Ser du, hinner du se om det kommer fler personer till platsen där? Nej. Det kommer att finnas det finns någon uppgift om att det är någon kvinna, något äldre kvinna tror jag, som ser dig lämna med den här sparkcykeln. Mm. Ser du personen också då? Nej. Den personen, du gör inte det. Okej. Och sen har du berättat att du far till den här IOT-lokalen och sen hem. Mm. Hur skulle du beskriva ditt tillstånd här? Ja, chockad samtidigt, psykotisk eller någonting sånt. Okej. Okay. Om du själv får spekulera, varför blir du chockad liksom? Vad är det som gör att du blir chockad? Nej, men det är en fruktansvärt tragisk händelse och det är liksom... Det är konstigt om man inte blir chockad vid ett sånt tillfälle, tycker jag. Ja. Kan det vara så att du inte hade någon mental förberedelse på att det skulle bli så där och du därför blir chockad? Ja, helt klart. Det, så okay. Är. Vi ska ju höra Sara bland annat. Mm. Det är väl den första människan du har kontakt med efter? Ändå. Ja, jag är osäker om det är Niklas eller Sara. Men... Okej. Okay. Ja. Tror du de kommer att beskriva dig som chockad? Antagligen. Mm. Och hur mycket vad tänker du i det tillfället har hänt liksom med Pontus? Alltså det, jag tänker nog inte så mycket alls. Det är liksom det är så komplicerad situation så att det är liksom ja, det är jättesvårt att svara på. Okej. Du har ju berättat att du var narkotikapåverkad och inte hade sovit och allt det där. Mm. Hur mycket har det spelat roll för att det blev som det blev enligt dig själv? 100%. 100%. Så om du hade varit nykter där i garaget så hade inte det där inte... Hade jag varit nykter hade jag inte ens varit där. Ja, okej. Jag förstår. Jag sa ju sakframställningsvis ungefär så här att du berättade själv att du har varit där 3 dygn fram och tillbaka. Mm. Att du fick uppfattningen att Pontus har lämnat huset, alltså flyttat därifrån. Stämmer det som jag sa? Ja, men alltså känslan vart väl att det inte riktigt var någon som bodde där, så att säga. Okay. För det var inte så mycket grejer där alls, direkt in i huset så att säga. Okej. Okay. Såg du några flyttlådor eller något annat där? Ja, men det stod ju en massa kartonger där i affärslokalen där. Okej. Okay. Och vad tror du för tolkning av det då? Nej, men att den... Ja, nu vet jag inte... Visst jag inte riktigt vem det var som bodde där, men... att personen var på att flytta därifrån, eller hade flyttat därifrån. Okej. Okay. Och var det därför du liksom kunde vara där dag efter dag utan att... Du tänkte aldrig
Någon som bor där? Ja, nej, men precis. Hem. Nej, precis. Okay. Jag stannar där, tack. Jag har någon kompletterande fråga om det går bra. Varsågod. Hur lång är du? 1,76. När du tar dig ut genom garagedörren och ser Pontus någonstans vid bilen, trodde du? Vad gör han då? Är han stilla eller rör han på sig? Han springer mot vägen, tror jag. Okej. Okay. Och din första minnesbild, var ser du honom då? Ja, det är där någonstans vid kortsidan av huset. Mm. Och då är han springande, så ja. Då. Och sen springer han, ser du vart han tar vägen? Nej. Nej, mot vägen så. Mm. Och när du sen tar dig därifrån, tittar du efter honom, ser du honom några fler gånger? Nej. Primecrime.se. Nej. Är du säker? Jag vet inte. Det... Du är inte nyfiken på vart han tar vägen någonstans? Jag var nog i sån chock så att det är jättesvårt att svara på hur jag var psykiskt i den situationen. Mm. Det... Ja, tack. Maria Stoffberg. Tack snälla. Hej Andreas. Jag uppfattade nu att du sa att när du var inne i fastigheten så... Du beskrev att det ser ut som att någon skulle flytta därifrån och du visste inte vem som bodde där. Uppfattade jag dig rätt? Så när du är där inne så vet du inte vem som bor i fastigheten? Nej. Okay. I förhör har du tidigare sagt att det är Pontus som bor där. Och du har också sagt att du har haft nycklar dit. Känner du igen att du har sagt så? Ja. Ja. Men idag säger du att du inte vet vem som bodde där i fastigheten när du var. Nej, men alltså jag vet ju nu i efterhand vem det var. Såklart. Det, så är det. Men före det så det visste jag inte. Jag har träffat Pontus vid ett tillfälle innan och det är enda gången. Okay. Så uppgifterna om att du kände Pontus och att du hade nycklar till hans hem? Det stämmer inte. Man kan stanna där, tack. Åklagaren har gjort gällande att det var någon bil som parkerades i tiden innan den här händelsen på gården. Eventuellt polis var där. Mm. Är det den händelsen du pratar om som enda gången du hade träffat honom tidigare? Nej, jag träffade han inte den gången heller. Utan just den händelsen, det är som sagt jag och min dåvarande tjej, Emma, var där med Jossan. Och Jossan och Emma skulle tvätta mina kläder. Och på morgonen den dagen så åkte jag in till frivården. Och så sen vart det polisjakt och så, ja, det vart ju som det vart. Så att säga. Så det är det, ja. Utöver det så har jag varit hit en gång och frågat efter Josefin. Jag knackade på Pontus kom öppna och han sa att hon var ute vid någon udde. Vid någon vatten. Ja. Inget lär. Nej. Då är förhöret slut. Och då är det vittnesförhör med Juan Hägglund åberopat av åklagaren. Varsågod. Tack. Hej Juan. Hej. Det kommer inte att bli så jättelångt förhör för att det har blivit en liten annan inställning från Andreas. Men jag har lite frågor till dig. Ja. Jag har förstått det som att du var tillsammans med Pontus i hans familjs sommarstuga under midsommarhelgen. Stämmer det? Ja. Ja. Och när åkte ni därifrån den 26 när ni skulle hem? Klockan 7. Och hur lång tid tar resan ungefär? 2 timmar ungefär. Och jag har också förstått det som att ni åkte i varsina bilar. Ja. Det stämmer. Var någonstans skiljs ni åt? I Hamrångefjärden. Mm. Kan du säga mer exakt? Utanför Kustar Hamrånge. Okej. Okay. Vet du vad klockan var då? Nej. Men ni gjorde inga särskilda stopp under den här hemresan utan ungefär 2 timmar bör det ha tagit den här gången också? Ja, jag kollade på klockan före så att det var vid 9 där någonting. Ja. Men exakt tid kan jag inte. Nej. Och vet du vad Pontus skulle göra när han kom hem? Ja, han skulle packa i bilen då och sen skulle vi åka in till stan. Mm. Hade ni sagt någon tid?
Nej, utan jag skulle bara komma när jag var klar. Okej. Okay. Ja. Mm. Hördes ni av något mer sen efter att ni hade skilts där? Nej, det hann vi inte. Ingen mer, inga Nej. SMS eller ingenting? Nej. Vet du om Pontus kände Andreas som sitter till vänster om dig? Nej. Så du vet ingenting om eventuell relation eller vad han visste om Andreas eller så? Nej. Tack, du är nöjd så. Advokat Tokanen? Ja, tack. Jag tänkte bara höra. Pontus hade ett tomt släp. Skulle det här släpet lämnas hemma? Ja. Okej. Okay. Och så skulle han tömma bilen och sen skulle ni iväg. Förlåt, nu säger jag fel till dig. Nej, det skulle inte lämnas hemma. Ni skulle ha med släpet till Gävle då? Var det ja. Okej. Men vad var uppfattningen? Alltså, hur länge skulle det ta för dig att göra de sakerna du skulle göra om jag började så? Oklart faktiskt. Hur nära bor du in till Pontus då? Gångväg, 5 minuter kanske. Okej, och du skulle gå dit och sen skulle ni ta Pontus bil? Nej, jag skulle ta bilen till honom. Sen skulle vi ta hans bil, eller ta hans bil då, in sen. Okej. Ja. Ja, men jag stannar där, tack. Ja. Maria Stafberg. Kort förhör, förhöret är slut. Vad kostar? Då är det vittnesförhör med Malin Nyström åberopat av åklagaren. Varsågod. Tack. Hej Malin. Hej. Jag har förstått det som att du är ambulanssjukvårdare. Ser ju vi också på dina kläder. Det stämmer. Ja, ambulanssjukvårdare. Sjuksköterska. Noga med titlar. Ja, det ska du vara. Hur länge har du arbetat som det? Sen 2006. Och så har jag också förstått det som att du var med på ett larm till Hamrångevägen den 26 juni i år. Vet du vad jag menar för händelse då? Absolut. Då tänkte jag be dig berätta vad du gör för iakttagelse när du kommer till platsen och så ställer jag lite frågor sen. Ja, när jag kommer till platsen så ser jag en person liggandes på backen. Och räddningstjänsten utför hjärt-lungräddning på den personen. Det är en blodig och vi har ju fått uppgifter om att han har slutat andas så att vi hanterar honom som ett traumatiskt hjärtstopp. Jag ser personer runt omkring, någon bil parkerad, men jag minns inga liksom detaljer kring det. Jag vet att jag blev förhörd efteråt och har säkert kanske uppgett olika saker där och de är mer sanningsenliga än det jag minns idag. Ja. När du säger blodig, kan du beskriva det? Kroppen är blodig, det är blod på backen. Mm. Och hur mycket blod pratar vi på backen? Det är ganska stora mängder blod. Mm. Man ligger i en blodpöl. Okay. Och vad gör du när du kommer dit? Jag springer ur ambulansen. Jag sitter bredvid min kollega Sör. Vi sliter ur båren. Jag springer fram och tar hans överkropp och ska lyfta upp honom på båren tillsammans med den i tjänsten. Så att jag är vid hans huvudända då och lyfter upp honom på båren. Spänner fast lite snabbt och får in honom i ambulansen där vi fortsätter att ta hand om honom. Vad händer i ambulansen? Vad är din uppgift och vad gör du där? Precis när vi får in honom i ambulansen så anländer nästa ambulans. Vi är 2 ambulanser på det här. Så att då är vi ju 3 personer bak i ambulansen med honom. Vi delar ju upp arbetet så att min uppgift, jag är på ena sidan av honom. Och påbörjar sätta på defplatta. Jag utför håller hjärtkompressioner. Medans kollegor håller tryck mot sår och tar över andningen. Sen har ju vi ett arbetssätt i hur vi hanterar de här situationerna. Vem som gör vad exakt vilken sekund, det vet jag inte. Min kollega gör en sån här, sätter en stern med nål som innebär att man sätter en nål rätt in i benet så man kan ge stora vätskemängder.
Vi sätter en varsin nålekompression, heter det, att man sticker in en liten nål i lungorna för att om det är något som är övertryckt där. Och vi ger ju läkemedel, vi kopplar på en sån här hjärtkompressionsapparat så att vi inte behöver göra det manuellt under färd. Samtidigt som vi assisterar andningen då. Och sen klipper vi upp shortsen för att undersöka ytterligare skador. Det är det vi hinner med på vägen in till sjukhus. Mm. När den här personen fortfarande ligger på marken, ser du några skador? Gör man några sådana observationer på marken? Jag ser en överkropp med blod. Så att precis på marken kan jag inte minnas att jag liksom iakttar exakt vart skadan är någonstans. Det ser vi när vi kommer in i ambulansen mer tydligt. När man börjar. Jag ser att den tjänsten håller liksom tryck mot buken. Okay. Eller på höger sida. Hur är det med eventuella kräver när den här personen ligger på marken? Jag minns en bara överkropp. Sen minns jag inte om han... Jag kan inte med säkerhet säga att jag minns att han har en t-shirt som ligger under honom. Jag tänker att jag minns det, men det kan lika gärna vara från ett annat larm. Men så att den bara är över kropp, så minns jag. Men jag vet inte om man ligger på kläderna. Och jag minns byxor. Okay. Eller långa kort. Mm. Så när du säger blodig, är det huden då? Det är huden, ja. För att det är svårt att få grepp. Och lyfta upp. Annars kommer man i kläder att lyfta i oftast. När man ska lyfta upp. Men nu var det kroppen som man var tvungen att lyfta i. För att det fanns ingen tröja att lyfta i. Och när den här personen väl är i ambulansen, ser du vad det finns för skador då? Kan du berätta? Det finns en stickskada höger sida buken. Och sen så finns det en stickskada bröstkorshöjd på vänster sida. Och hur beter sig skadorna, om man kan fråga så? Den på vänster, den beter sig inte alls. Vi ser att det är en stickskada, men det husar inte blod ur den. Den kanske rinner lite grann, det minns jag inte. Men det är ingenting som vi gör någonting åt i alla fall. Den på höger sida, det är där vi tror att allt blod kommer ifrån. Så där håller en kollega tryck, men det är inte så att det liksom forsar ur blod, utan vi sivar mer. Och vilka kläder är hela när du hanterar den här personen? Hans shorts och kalsonger. Men på överkroppen så är det trasigt redan när du kommer. Ja. Jag ska bara titta lite i ditt förhör. Ja. Det här förhöret börjar på sidan 414. Och jag tänkte bara fråga för att kontrollera en sak som står på sidan 415. Och då är det ungefär mitt på sidan som det finns en fråga från förhörsledaren. Vilka skador ser du? Och med rättens tillåtelse ska jag läsa upp då. Då kommenterar du först skadorna och sen stycket efter så står det: Malin uppger att de klipper upp kläder då det var mycket blod. De såg dock inte fler skador på mannen. De klippte upp t-shirt och även byxor och kalsonger då det rann mycket blod från området. Och jag antar att du förstår varför jag undrar lite. Ja, jag menar, för här såg jag annorlunda med t-shirten. Så det är därför jag tänker att jag vill dubbelkolla. Ja. Nej, jag har ingen minne av att ha klippt något t-shirten. Det skulle i så fall, det jag kan tänka då, att det, om det ligger någon t-shirt kvar. Okay. Att vi då, men det är inget minne jag har att vi har, nej, att vi har gjort. Utan din minnesbild är en bar överkropp när du vill komma fram. Ja, tack. Jag stannade. Marco Tukkanen. Tack så mycket. Jo, jag påstår att det finns uppgifter om att man har använt en kniv för att skära upp kläderna. Okay. Ser du någon kniv på platsen eller annat som skulle kunna tala i den riktningen? Nej, jag har inte identifierat någon kniv. Det är ingenting jag ser. Det är ingenting du ser? Nej. För det ska ha legat, inte den skadade mannen på marken där någonstans. Men det är ingenting du ser? Inte som jag kan minnas. Okej. Okay. Vad minns du av, så att säga,
t-shirtens skick, om jag uttalar mig så då. Alltså... Ja, det är det att jag knappt minns att han hade en t-shirt i dagsläget. Okay. Ja. Ja, men förstå. Ja. Jag stannar där. Tack så mycket. Maria Stafberg. Inga frågor. Då är förhöret slut. Ja. Här. Och då säger jag till den att det är vittnesförhör med Niklas Östergren och beror på att det var åklagaren. Varsågod. Tack. Hej Niklas. Hallå. Jag kan förklara varför det här tillägget kom på slutet, och det är för att Andreas i sitt förhör har sagt att du hade föreslagit, han har inte utvecklat vad det är, men lite märkliga saker. Så det är därför den kommentaren kom, så du inte fundera på det. Känner du Andreas Eriksson? Vakt. Jag har förstått att ni hade kontakt med varann under midsommarhelgen ungefär, eller den veckan. Ja, och lite före. Ja. Berätta om det. Vad rörde kontakten? Saken är så här att hans far har ett garage som han hade blev uppsagd ifrån, och det skulle ställas ur. Ja. Och för att jag skulle få hyra det. Hyresvärden hade bett mig. Eller jag hade fått klartecken att få hyra det. Bara det var urstädat. Mm. Och Andreas kontaktade mig någon vecka, två veckor kanske, före det här, den här helgen. Och då tänkte jag att då Andreas pratade om att han ville städa ur hans fars hus ute i Hamrånger. Och då såg jag liksom lika bra, i och med att Fredrik själv var på sjukhuset och inte kunde komma hem. Och vi fick liksom, han kunde inte göra någonting åt det här. Och jag vill inte hamna i en situation där jag, får problem om saker har försvunnit eller någonting. Så jag såg liksom att då kunde Andreas lika väl komma hit och vara med och städa ur garaget eller se till att det blir urstädat. Mm. Så att jag kan få hyra det. Ja. Och det här åtalet, det rör ju den 26 juni på måndag på morgonen. Vad hade ni för kontakter precis dagen innan? Vad heter det? Han hörde av sig till mig, jag tror det var på lördagen på eftermiddagen eller kvällen, sent på kvällen. Mm. Och berättat att han och någon tjej som han hade med sig då, de var hungriga och ville ha någon hamburgare då. Mm. Och jag hade ingen aning, han sa att han skulle städa ur sin fars hus, och jag hade ingen aning hur mycket jobb det var eller vad det var för någonting. Så jag tänkte okej, jag åker ut dit och köper en hamburgare till dem. Ja. Åker ut med det på lördagen, såg att det var jättemycket att göra, så tänkte okej, hur ska det här liksom bli. Sen på måndagen, på morgonen när jag var på jobbet, då hör han av sig till mig och vi pratades vid. Jag kommer inte ihåg om det var jag som ringde honom eller om det var han som hörde av sig. Men vi hade kontakt på morgonen, tror någon gång vid 7-tiden. Men det hör ni ju sett i telefonen. Sen får jag några bilder skickade, för han frågade om han ville sälja några saker. Och fiskegrejer då. Så då fick han bilder skickade till mig. Jag var på jobba, så jag hade ju inte liksom fundering att fundera på det då. Mm. Och sen fick jag ett samtal någon gång vid kanske vid 9-tiden eller 9:30, 9:30, jag vet inte, strax före 9. Mm. När vi skulle åka på rast. Och vad sägs i det samtalet? Ja, då säger han att någonting med att det har gått åt helvete, det varit problem eller vad som helst. Jag fattar inte då vad det handlade om. Mm. Kommer du ihåg om det är du eller han som ringer då? Det är möjligt att det är jag som ringer. Mm. Jag kommer inte ihåg. Nej, jag ska ta fram så jag har tiderna här. Men det syns ju om ni inkommer med samtal eller utgående. Precis. Så det vet ni allihopa ringer. Jag ska bara plocka fram så jag får rätt till tiden när jag ställer frågorna till dig. Då står det klockan 09:04 och jag är på sidan 402 i vårat protokoll att det inkommer ett samtal från dig som pågår i 1 minut och 37 sekunder. Är det det samtalet du menar? Ja, det måste ha varit. Mm.
Och så sa du att han säger att det har gått åt helvete. Mm. Mm. Vad säger han mer? Nej, någonting med att det har gått åt helvete, jag huggade han eller något, jag, något sånt säger han. Jag fattade inte då överhuvudtaget vad han pratade om, för han hade ju skickat några bilder bara. Mm. Minns du vad anledningen var att du ringer honom då? Nej, men jag skulle åka på rast. Ja. Ja, och jag, alltså, det som var det viktigaste för mig, det var att vi höll kontakten, för jag ville få det här garaget städat, för jag hyr ett annat ställe som är mycket dyrare än vad det här är. Ja. Och jag tänker, hade det någonting med de här bilderna att göra som du hade fått tidigare på morgonen, eller? Det är möjligt att det var att jag ville fråga om någonting. Nu är det jättelänge sedan, jag minns inte. Mm. Frågar du honom vad han menar eller så i samtalet när han säger så här? Alltså, jag vet ju att han är hos sin far. I huset, i Hamrånge, där vet jag att han är. Han håller på att städa det. Det är jättemycket prylar där. Alltså, jag tänkte inte på då. Det var ju först efteråt, när jag liksom såg på bilden, att det var en dörr, som en garagedörr, som inte kan stämma ihop med hans fars hus. Det var då saker började falla på plats. Men jag tänker på när han säger det har gått åt helvete, jag huggan. Frågar du något i det samtalet? Nej, alltså jag har inte ens en tanke på att det skulle vara något, att han skulle göra några dumheter eller att det skulle vara någon sån här grejer på tapeten. Nej. Hur avslutas samtalet? Kommer du ihåg det? Nej, jag minns inte det. Nej. Jag var på väg på rast så att säga, så att jag hade inte för avsikt att ha något längre samtal. Nej, jag förstår. Du har ju hört av polisen också om det här lite närmare i tid, den 28 juni, och det här finns på sidan 549. Och där har du berättat att Andreas sa lite mer än det du minns idag. Har du några minnesbilder av något? Det var ju tidigare, alltså det var ju nära tid. Men alltså, det jag kommer ihåg var att han pratade någonting om att det hade gått åt helvete och någonting att han, om han har huggit någon. Så jag uppfattade det så. Jag tänkte, jag ska snart läsa upp vad det står mer i det här förhöret. Men innan det tänkte jag fråga, efter det här samtalet, leder det till att du i något skede funderar över det han sa? Det är klart att utifrån det, börjar, när saker börjar falla på plats, jag börjar fundera liksom, vad menade han, liksom, vad var det här? Och sen såg jag ju på nyheterna, när jag kollade på Aftonbladet, att det var någonting i Hamrånge, då började jag ju fatta. Alltså, först trodde jag inte det var sant. Nej. Men och vad var det? Bara för att vara övertydlig för nyheter på Aftonbladet. Det stod på Aftonbladet att det är en som hade blivit knivhuggen i Hamrången. Mm. Och då började du dra? Ja, då började jag dra slutsatser. Då började saker att falla på plats hos mig. Mm. Och när var det ungefär som du såg de här nyheterna? Hur långt efter? Kanske efter rasten vid 10:30. Något sånt. Och sen framåt 12 tror jag. Då tänkte jag återgå till förhöret och lägga till det som du har sagt utöver det du säger i förhör med rättens tillåtelse. Ja, varsågod. Då är jag på sidan 549. Och, då... och det var förra den 28 juni. Precis. Och då står det precis som du har sagt nu att Andreas säger det har gått åt helvete. Och så säger du, va? Vad pratar du om? Jag kan ej ta det på telefon, svarar Andreas. Niklas fortsätter att prata med Andreas och så kommer det i nästa mening. Andreas svarade, jag huggan, jag måste bort. Därefter bröts samtalet. Ja, men det stämmer. Så det stämmer att det var två gånger han sa, jag huggan. Alltså minnet är lite vagt idag, men det du säger känner jag igen. Nu när du läser upp det. Och hur var Andreas när han sa det här? Alltså, som sagt, jag känner ju inte Andreas. Vi har inte haft så mycket kontakt på det viset, utan vag kontakt. Jag kan inte dra mig till minna att han... Alltså, jag har svårt att sätta... Jag vet inte vad du menar. Utan... Jag tänker om han var på något speciellt sätt på rösten eller hur han uppträdde rent i telefonen.
Alltså, nej, det tänkte jag inte på liksom. Nej. Det finns en kommentar här där det står att Andreas lät skakig och upprörd. Kan du känna igen det? Nej, det känner jag inte igen. Nej. Känner du inte igen att du har sagt så här, eller känner du inte igen att det var så det var? Jag känner väl kanske inte, jo, men jag kommer inte ihåg idag att det är så jag upplevde det. Men har jag sagt det då är det så. Mm. Och jag tänker, om det står så i polisförhöret, tror du att det var så du sa, eller känns det som att så här har inte du uttryckt dig? Jo, då har jag säkert uttryckt mig så. Mm. Står det så, då har jag uttryckt mig så, då är det sant. Mm. Men du minns inte det idag? Alltså det är ett halvår sedan, minns inte vad jag... Det var mer i närtid då. Mm, jag förstår. Och att jag hade haft kontakt med Andreas på morgonen, när jag väl läser det här i tidningen, när det här väl blir klart för mig vad fan som har hänt, då vart jag fundersam. Alltså då, jag vill ju inte bli förknippad med det här överhuvudtaget. Nej. Nej. Utan här handlar det om att jag vill ha hjälp och få det här garagehuset så att jag kunde få flytta in där. Det var det som var mitt syfte. Och till det hela. Gjorde du någonting med anledning av de här slutsatserna du drog? Alltså jag velade inte att någon skulle komma, alltså att jag skulle bli hämtad eller att jag skulle bli förknippad med det här på något vis. Så att av den orsaken så ville jag ju lämna. I och med att min telefon, uppgifterna finns ju i min telefon. Det var bara, jag visste ju, det var bara en tidsfråga till jag skulle bli kontaktad. Med tanke på att mitt telefonnummer, alltså att jag har haft kontakt med honom och att vi har pratat med varann. Mm. Så var det bara en tidsfråga till jag skulle bli kontaktad. Mm. Så vad gjorde du då? Och då kontaktade jag själv. Mm. Och vem kontaktade du? Tror det var någon på polisen. Mm. Minns du vad det var för bilder han skickade till dig? Vad du föreställde för något? Det var någon fiskegrej, någon spön och någonting. Mm. Är det något mer som du tycker att rätten borde få veta som jag inte har frågat om? Alltså, nej, utan det är så har det gått till. Jag vet inte vad mer som kan vara relevant eller som är relevant för att jag skulle ha varit föremål för någonting. Nej. Tack, då är jag nöjd så. Advokat Tokkanen. Tack så mycket. Mina frågor handlar bara om Andreas sinnesstämning när han ringer. Och det kanske du redan har svarat på lite grann. Men om jag frågar så här. Minns du idag hur hans röst var och huruvida han var kanske chockad eller? Alltså jag så att säga, jag har inte haft den kontakten med Andreas. Vi har träffats ett par gånger vid ett garage. Och nere vid en camping. Okay. Det är bara en 4-5 gånger. Yeah. Ja, sen har vi pratat med varandra i telefon. Det är allt vad jag kan. Och, så jag har inte lagt liksom på minne. Jag har inte den kontakten med Andreas. Jag kan säga om han var, alltså hur hans sinnesstämning var eller vad hur du menar. Okej. Okay. Jag påstår nog att du har gjort det när du ringer in till polisen. Att du berättar hur du har tolkat Andreas. Minns du idag vad du sa i det här telefonsamtalet till polisen? Ja, alltså, jag vill inte bli förknippad. Jag vill inte att det kommer poliser till min arbetsplats. Ja. Det är så jag menar, va? Jag vill inte att det kommer poliser dit. Jag vill inte bli hämtad. För att en fjäder blir en höna. Ja, det har du redan sagt. Vi kan skippa det. Men hans sinnesstämning minns du inte mer om. Vad du har beskrivit i telefonsamtalet med polisen. Alltså... För jag kommer bara läsa upp det om det så att du inte minns. Ja. Så får du kommentera det då. Är det samma förhör? Nej, det är inte samma förhör utan det är händelserapporten helt enkelt. Och enligt min pagering på sidan 42. Mm. Du sa min pagering. Ja, precis. Vi har olika uppenbarligen. Men den kanske är samma fram till de här första sidorna. Men då står det antecknat så här. Så kommer jag ställa frågor sen. Lite senare ringer Andreas till anmälaren. Och jag påstår att det är du som är den här anmälaren då. Och är väldigt stissig. Nästan psykotisk. Och skriker allt är åt helvete. Och sen det där med att jag är högljudd, jag måste dra härifrån. Här har du både beskrivit honom som stissig och nästan psykotisk.
Vad sa du, ringer Andreas? Jag läser det en gång till. Lite senare ringer Andreas till anmälaren. Det här är från polisrapporten och jag påstår att det är du som är anmälaren. Ja. Och är väldigt stissig, nästan psykotisk och skriker allt är åt helvete. Här påstår jag att du har beskrivit Andreas sinnesstämning som att han är stissig och nästan psykotisk. Nej, det har jag aldrig sagt. Det har du aldrig sagt? Nej. Hur tänker du då att det är antecknat så här då i händelserapporten? Jag kan tyvärr inte svara på det. Okej, okay. Jag nöjer dig. Nöjer dig, tack. Maria Stafberg. Inga frågor. Då är förhöret slut. Har du köpt? Då är det vittnesförhör med Sara Mertzino beropat av åklagaren. Varsågod. Tack. Kommer någon. Hej Sara. Hej. Jag har förstått det som att du åkte upp till Hamrånge tillsammans med Andreas strax innan midsommar i år. Stämmer det? Primecrime.se. Ja. Och hur länge hade du känt Andreas innan den här händelsen? Kanske en månad, två månader, en och en halv. Okej. Och vad var anledningen till att ni åkte till Hamrånge? Ja, han bad mig följa med upp. Mm. För att vi skulle hjälpa till med hans pappas hus. Okej. Och de här dagarna när ni är där, vad gör ni för någonting? Kan du beskriva lite så där översiktligt vad det är som händer? Vi försöker fixa i huset, göra ordning, städa. Vi var och bada. Det var inte så mycket mer. Och de här sista dygnen innan du åker tillbaka, vad gör ni då? Händer det något särskilt? Nej, inte vad jag minns. Så vi var mest i huset där och satt där. Mm. Och Andreas, var han också i huset eller var han på annat? Ja, vi var där tillsammans eller så var han försvann iväg ibland. Skulle fixa vatten eller vad. Mm. Det fanns ju ingen el eller vatten i huset. Mm. Andreas själv har i förhör berättat att han har varit in i ett hus i närheten och gjort inbrott och tagit saker där. Och så som han minns det så var han där mestadels de tre sista dygnen, 24, 25 och fram till morgonen den 26. Är det din minnesbild också att han är borta mestadels eller upplever du det som att ni är tillsammans mestadels? Ja, det är väl 50-50. Alltså jag var där och han var där. Sen var han iväg. Mm. Jag minns. Okay. Visste du vad han gjorde när han var borta? Berättade han för dig? Nej, inte vad jag minns. Nej. Vet du om, kom han hem med några saker? Såg du några grejer? Ja, han fixade mat någon gång bara. Mm. Okej. Okay. Och sen är jag ju intresserad såklart av vad som hände på morgonen den 26 då, innan du åker ner till Göteborg sen. Kan du berätta vad som händer från att du vaknar den morgonen? Ja, för jag låg och sov i rummet. Och han väcker mig. Och han säger att vi måste gå eller vi måste åka för mig. Jag minns inte sitt va. Jag hade ju packat mina grejer för jag skulle åka ändå. Och sen så gick jag vaknade, gick upp. Och så säger jag vet inte vad.
Ja, men jag vet inte vad som händer där. Vad säger han mer då? Vi måste åka. Ja, vi måste härifrån eller någonting. Jag bara, vad är det som har hänt? Och... jag tror han säger någonting med att ja, men jag har huggit någon eller något. Vad sa du nu? Jag har huggit någon? Ja, och sen... jag bara, vad händer? Och sen så vet jag inte. Fan, att jag bara... jag, det är som att jag minnesluckar. Men jag... bara, jag måste hem liksom. Jag ska till Göteborg. Mm. Ja, och sen har jag gått därifrån. Mm. Frågar du någonting om vad han menar när han säger jag har huggit någon? Nej, jag minns inte mer. Alltså. Det är väldigt mycket som är helt blankt där. Alltså. För jag har mått skitdåligt över detta. Mm. Hur är Andreas då? Vi är inte uppe i varv. Man verkar, jag vet inte. Det jag vet inte. Nej. Vad gör han då? Du säger att du försvinner därifrån så småningom. Men vad tar han vägen efter att han har sagt det här? Ja, jag vet, jag är nere i, vet du, i källaren. Mm. Och vad gör du då när han går ner i källaren? Jag tar mina saker, för jag tar min väska och grejer, för jag ska ju åka. Har du någon kontakt med honom sen? Jag har för mig att jag skickar något sms till honom. Mm. För jag väntar på bussen. Okej. Okay. Vad rör du om smsen? Kommer du ihåg det? Jag tror jag bara frågar om hur han mår. Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag ska. Mm. Och när får du veta vad som har hänt? Andreas grips så småningom och så. Det var ju när jag var på tågstationen i Gävle. Mm. Och polisen ringde mig. Så innan det, då visste inte du vad han menar med jag har huggit någon eller så? Jag hörde att det var någonting som hade hänt. Mm. Med tanke på att jag åkte en sopbil. Därifrån till jag vet. Mm. Men inte... alltså... det är mycket, så jag kunde inte koppla ihop det så riktigt. Mm. Jag tänker, när du träffar Andreas där på morgonen, ser du om har han några skador eller ser du något blod eller så? Nej, det minns jag inte. Och du säger att han var uppe i varv. Var det något annat som var annorlunda med honom eller som du tycker sticker ut på något sätt? Att jag vet inte om jag är nervös eller att det har hänt något. Jag vet inte. Det... mm. Är det någonting mer som händer där på morgonen som du tycker är viktigt att vi får veta? Inte vad jag vet och inte vad jag kan tänka på, för det är, allting är så fort och allting är olika, alltså det är... nej, jag vet inte vad jag ska säga. Hade du någon tågtid bokad eller så, eller buss? Nej. Utan jag skulle få det av min mamma. Okej, vad var det som gjorde att du lämnade så snabbt efter att Andreas kom hem då? Vi lämnar för att jag ville bara därifrån och jag skulle hem. Jag hade bråkat med mina föräldrar för att jag skulle passa min systerdotters dotter. Vilket jag har sagt innan också. Jag tänker, skyndade Andreas på dig på något sätt? Nej, det var alltså...
Ja, jag ville bara hem. Det var, jag hade varit där för länge i det huset. Jag bara kände att jag ville hem till Göteborg. Mm. Men om han säger vi måste härifrån, hur kom det sig att du lämnar men inte han? Det vet jag inte. Ja, tack. Jag är nöjd så. Advokat Tukkanen. Ja, tack. Du har ju till polisen berättat i det tredje förhöret om att Andreas ska ha uttalat någonting om att jag har huggit honom och han ska ha gjort någonting med händerna när han berättade. Minns du idag? Att han la händerna på huvudet. Ja, kan du beskriva hur gör han då så att jag förstår? Han la bägge händerna på huvudet. Verkar eller ska jag visa, eller? Verkar han förtvivlad då, eller? Ja. Okej. Minns du att du har hört 3 gånger av polisen? Vad sa du? Att... Minns du att du har hört 3 gånger av polisen? Hon... Men jag gör så här, jag påstår att du har hört av polisen den 26:e första gången. Berättar du någonting om det här till polisen då? Det här med att Andreas ska ha sagt att han har huggit någon och haft händerna över huvudet. Nej, för att det har haft minneslucka på det. Jag har mått skitdåligt av det. Och när polisen berättade för mig så var det som att allting kom tillbaka. Okej. Okay. För sen hörs du ju då 29:e, 8:e, 2 månader efteråt. Berättar du då någonting om det här? Jag vet inte exakt vad jag sa då. Jag påstår ju att du inte gjorde det. Kan det vara så? Mm. Utan du hörs ju sen av polisen 26:e. Och först då kommer de här uppgifterna. Och då blir min fråga, hur kommer det sig? Hade du minneslucka fram till 26:e här? Eller? Jag vet inte, jag kan inte datumen nu exakt när var det. Jag har varit mycket med det här. Om jag frågar så här, du hörs ju nära in på den här händelsen och sen hörs du 2 månader efter det och i inget av de förhören nämner du ett ord om det här. Det är ju först när polisen börjar, ta upp att du kan misstänkas av skyddande av brottsling och liknande som du berättar. Är det din minnesbild också att det var så det gick till? Nej, det vet jag inte. Okej. Okay. Men vad är din förklaring till att de här uppgifterna kommer först i tredje förhöret? Jag kommer inte ihåg det så. Jag har mått dåligt över det. Det har varit en traumatisk upplevelse för mig som sagt. Jag har mått skitdåligt över det. Okej, okay. Jag nöjer mig så. Tack, inga fler frågor. Staffberg. Inga frågor. Tack så mycket. Åklagarmarsion. Jag tänkte bara fråga Sara, i det här sista förhöret så framgår det att, och nu är jag på sidan 668, förhöret den 26 september, så framgår det i inledningen att du får information om att Andreas har berättat i förhör att han har sagt till dig på morgonen vad det var som hände. Kommer du ihåg att det var så i förhöret? Ja, jag pratade med någon, hon, jag kommer inte ihåg vad hon heter, men... Och hon sa något som, jag har försökt plocka ihop bitarna och, ja. För min fundering är, blev det enklare att berätta när du visste att Andreas hade sagt att du hade fått information? Nej, men det var som att det kom tillbaka när hon berättade eller någonting. Alltså jag vet inte, det är som att jag har blockerat det. Jag har inte velat tänka på det, jag har inte velat... ens gå in på det. Jag har mått skitdåligt över det. Som sagt, jag har sagt typ 17 gånger. Jag mår fortfarande skit över allt det här. Mm, okay. Och... Ja, tack. Då är jag nöjd så. Maria Staffberg. Inga frågor. Var befinner du dig just nu, Sara? Ja, förutom i Göteborg. Tingsrätten. Ja. Har du något eget missbruk som gjorde att du har lite svårt att minnas den här situationen? Ja, jag hade druckit alkohol och jag var väl vaken en dag. Hur ska jag tolka dig då? Att när de här frågorna ställs så var du själv i ett pågående missbruk och kanske svårt att minnas? Eller
Har du bra minnesbilder? Nej, det har jag inte så jättebra minnesbilder. Du har bra minnesbilder? Nej, jag har inte så jättebra minnesbilder. Inte så bra minnesbilder? Mm. Ja. Det är vitrit. Inget ligger. Det är före slut. Har du haft kostnader? Och då säger jag till inspelningen så fort det rullar att det är vittnesförhör med läkaren sedan 2010 och specialisten i rättsläkarmedicin Stina Ahlström åberopat av åklagaren. Varsågod. Tack. Hej Stina. Hej. Vi har ju tittat lite grann på ditt protokoll och utlåtande gällande Pontus Klar. Mm. Jag tycker alltid att det är bättre att få rättsläkaren att berätta på kanske lite enklare svenska än när man läser det. Mm. Så min första fundering är om du kan beskriva vad det är som har orsakat döden. Det var ju frågan om två skarpkantade skador, men den som var avgörande, den satt på kroppens högra sida. Och den hade gått in i kroppen så att den hade gått in i levern och högra njuren och nedre hålvenen och högra njurartären. Så det är ju liksom sammantaget skadorna på de här organen och kärlen. Mm. Och vad är det som gör att kroppen slutar fungera när man får det är ju blödningen. Att det är ju, levern blöder ju mycket, njuren och sen i synnerhet de här kärlen blöder. Mm. Så det är liksom en blodförlust som gör. Ja. Går det att säga någonting om hur lång tid tar det här? Är det ett snabbt förlopp eller är det utdraget? Tämligen snabbt förlopp. Mm. Mm. Vad betyder det? Alltså det går ju inte att säga liksom prata om att man kan ge någon slags uppfattning, men att liksom åtminstone flera minuter, 15 minuter. Mm. Mm. Och sen är det ju väldigt, väldigt individuellt också. Mm. Om man får hjälp direkt, går det här att stoppa? Ja, alltså om man får omedelbar hjälp så kan det vara möjligt. Men det är inte sagt att man överlever även med omedelbar hjälp. Mm. Är det någon skillnad på hur lång tid det tar innan man faktiskt går bort och hur lång tid man är medveten? Alltså det kan man ju att det först inträder en medvetslöshet och sen dör man. Mm. Sen ska jag ställa en fråga som jag inte vet om du kan svara på, om jag chansar. I brottsplatsprotokollet så finns det en plats där man har sett en stor blodpöl i närheten av en släpvagn. Mm. Och den har man uppskattat vara 70-100 cm stor. Mm. Hur lång tid tar det för att det ska bli en så stor pöl? Går det att säga något sånt? Nej, tyvärr. Det kan man inte säga. Nej. Mm. Och hur pass mycket blod kommer av en sån här skada? Alltså det går inte heller att säga, för att det handlar ju om flera skador. Mm. Att det går inte att säga. Mm. Går det att säga någonting hur djup skadan är? Ja, om man tänker att nedre hålvenen, den sitter ju precis mitt i kroppen, så att den har liksom gått fram till kroppens mitt. Och vad kan man säga i centimeter då? Det är ju, alltså handlar ju ändå om tiotals centimeter. Och sen fanns det ju också den här mindre skadan uppe till vänster på bröstet. Kan du berätta om den? Den var ytligare, att den har gått in i muskeln men inte något djupare än så. Mm. Kan man säga någonting om hur det vassa föremålet träffade kroppen för att det ska bli den här typen av skada och det utseende den har? Nej, alltså om du tänker liksom hugg eller skärskada eller den typen, så det uttalar vi oss inte om, utan vi definierar ju en skärskada som en som är bredare än vad den är djup. Mm. Och ett hugg som är djupare än vad det är brett. Okay. Mm. Och hur djup var den här? Det är som sagt, alltså den har ju inte gått in i bröstkorgen, så den var ytlig, att det är någon centimeter. Någon centimeter? Mm.
Finns det något annat att säga om skadorna eller just det här fallet som du tycker är viktigt att veta? Mm. Ja, det fanns ju vissa tecken på trubbigt våld i form av hudavskrapningar. Att det fanns ju uppgift om att han hittades en bit från där det har hänt, att har han då krup i en del av vägen eller har de uppstått i samband med någon form av tumultsituation. Det kan jag inte entydigt säga. Nej, okej. Okay. Och vid en sån här skada, går det att säga någonting om hur lång tid det tar innan det börjar liksom rinna blod ur kroppen? Alltså så fort skadan uppstår så börjar ju blod rinna. Då är jag nöjd så. Ja, tack. Det jag har fått lära mig om knivhugg, det är att kläderna och hudkostymen är den som gör mest motstånd. Men I sen brukar man beskriva som att kniven går in som i smör. Har jag rätt i när jag påstår det? Ja, det beror ju på om det finns skelett. Det är ju ännu svårare. Absolut. Om vi jämför de här två skadorna. Så är de ju väldigt olika i just djupet. Så. Och som jag förstår så, nu pratar jag om skadan här på bröstet. Att den har ju bara gått in en bit i själva muskelvävnaden. Om det hade varit ett hugg, när man väl kommer igenom så att säga hudkostymen. Är den inte lite atypisk på det sättet att kniven borde ha gått längre in så att säga? Antingen att den stoppar vid ett ben eller att hela knivlängden går in. Det är väldigt typiska i ett hugg mot. Nej, alltså det här, alltså ska vi säga som rörelser och sånt, det kan inte vi säga någonting om. Nej. För det beror på hur personerna har rört sig sinsemellan och allt sånt. Så att det där, sådana där skador förekommer, det är ingenting märkligt med det. Okej. Men om jag påstår så här då, att om man då skulle hugga bestämt, brukar man ju säga, det räcker för att den ska gå in. Om man är på ett sånt avstånd att man inte förhindras av att armlängden tar slut, då borde väl det förväntade vara att den går längre in. Har jag rätt i det? Nej, det beror ju helt på hur den här personen reagerar som står där. Ja, okej. Jag tänker när du ser, för man kan ju med blotta ögat se när man tittar på de här två sårskadorna att de skiljer sig ganska väl i bredd så att säga. För det kan jag säga att försvarets uppfattning är att det kan vara två olika knivar här. Vad har du för kommentar om det? Det går inte att säga någonting utgående från de här sårskadorna. Är det någonting som motsäger det? Det är det inte heller. Okej. Okay. Jag stannar nog där, tack. Maria Stafberg. Inga frågor. Förhöret slut. Rättsmedicin. Då har vittnesförhör med Caroline Svensson åberopat av den tilltalade Andreas Eriksson, advokat Tuckanen. Varsågod. Tack så mycket. Jag tänker att du får börja beskriva hur du känner Andreas. Ja, jag känner Andreas kanske uppskattningsvis 6-7 år tillbaka. Jag har väl varit ett stöd för Andreas. Att Andreas har... Ja, nu har jag haft det trassligt från pojke fram till nu kan man säga. Och... har väl... haft en beroendeproblematik och en beroendesjukdom. Och levt som livstidskriminell. Så har det väl varit. Och... jag har väl försökt finnas för Andreas som en sund vän. Som han har kunnat vänt sig till med olika saker. För att han har väl inte så många han kan ha tillit för. Och det är väl inte så konstigt i den världen. Men det känns lite jobbigt att sitta här. Men i alla fall så har han... Ja, men alltså jag har väl stött Andreas de senaste åren för att han har varit med om... Ja, alltså väldigt jobbiga saker i den världen och det är ju hårt, men det är inte därför jag sitter här idag, men det är så vi känner varandra, att jag har funnits för honom.
Just det. Jag tänker den här aktuella dagen när allt det här händer. Berätta fritt om det. Vad du var med om. Nej, men bakgrunden till det här, det var ju att Andreas hade åkt tidigare till Göteborg och var borta. Så kom han hem och tog då kontakt med mig och ville ses. Han hade också en tjej med sig. Men jag hade inte riktigt tid. Dels jobbar jag och ja, så skulle jag fira midsommar med min familj. Så, det, ja, så jag prioriterade väl inte att åka och träffa honom. Men han var i alla fall först när han kom till Gävle i Sätra, sen var han i Norrsundet. I sin pappas hus. Och han skickade bilder på kött för att han ville att jag skulle komma ut och grilla. Han skickade också bilder på några fiskegrejer. Men det blev i alla fall hur som haver inte att jag åkte dit. Sen så satt jag och åt frukost hemma med en annan. Och då är det på radion att det hade skett ett allvarligt våldsbrott i Norrsunda. Och jag varit lite kall och tänkte att någon hade skadat Andreas. Det var så min tanke var, varpå jag uttrycker väl det då vid frukosten och får till svar. Nej, men tänk nu inte katastroftankar, det är inte säkert. Det finns väl fler som bor i Norrsundet. Men jag fick inte tag på Andreas och tänkte att nej, eftersom jag inte varit dit ut så vill jag kolla till han med bakgrund för vad som hade varit förut med honom. Så jag sätter mig i bilen och ber en bekant följa med och vi åker ut dit och jag tar gamla vägen och när jag kommer till för tydligen kan säga gamla vägen, då menar man alltså gamla E4. Ja, precis. Ursäkta. Så jag åker dit ut och ser att det från min färdriktning då på höger sida är avspärrat, så tittar jag på vänster sida upp mot Andreas pappas hus och där är det också avspärrat. Blir ju jättekall och tänker oj. Så jag åker upp till vänster och runt liksom och då var det avspärrat på baksidan också. Och jag tänkte att oj och jag började gråta, minns jag, för att jag fick panik och tänkte men åh nej, vad är det som har hänt? Så tänkte jag att jag måste ta mig fort därifrån. Jag måste åka till sjukhuset för nu är det väl Andreas som är skadad. Det var så min tanke var. Så jag åker, istället för att åka förbi avspärrningarna på gamla vägen så åker jag liksom till vänster vid korsningen. När jag kommer från Andreas kvarter, då åker jag bort och så sen så tar jag till vänster igen och upp mot vanliga E4. Tillbaka mot Gävle. Den nuvarande E4? Ja, precis. Och när jag kör där så kommer det på radion att en 30-årig man är avliden. En man i 30-årsåldern. Och då blir jag ännu mer kall och tänker att ja, att Andreas var död. Och då kör jag, alltså jag åker en bit så att jag kan köra av och ställa mig. Och så ringer jag till Stefan och säger det första som jag fick som panik, jag hade inte Freddes nummer, Andreas pappas nummer, och jag visste att han var väldigt sjuk och låg i Uppsala sedan flera månader. Så jag får väl fram att Andreas måste vara död. Så började jag gråta, eller så jag grät och fick panik, och då svarade Stefan mig, jag kan inte prata, och så blir han tyst, så vi lägger på. Och så sen så tänkte jag så här, men jag måste ta mig samman, tänkte jag. Ja, jag måste ju i alla fall till sjukhuset. Jag måste dit, tänkte jag. Men så hur det än var så gick jag ut på internet, fick tag i två telefonnummer till Fredde. Så jag ringer på det ena, får inget svar, ringer på det andra. Och så tänkte jag så här när signalen gick fram på det att oj, hur ska jag
Hur ska jag kunna säga det här då? Ja, men jag får väl fram till honom att din gård är avspärrad och de säger att en man i 30-årsåldern är död, avliden. På radion. Och då svarade han mig, jag kan inte säga ordagrant, men att det är inte Andreas som är död. Ja, och då vart jag ju först här. Men då vart jag ju sen ledsen för att, då, att jag vart lättad. För då förstod jag, då är det någon annan som är död. Så det var på den vägen det var. Mm. Jag tänker så här. Vilka erfarenheter har du av Andreas? Varför är det du gör den slutsatsen att det är Andreas som är så att säga, offret då? Ja, för att innan Andreas åkte till Göteborg så har det varit, att man kan säga att 2 år innan så har han... ja, han har ju rört sig i fel miljöer kan man säga. Han har blivit misshandlad, alltså grovt misshandlad. Och det här säger inte jag som försvar. Det känns fel att säga när en annan människa är död och säga det här. Men Andreas har i alla fall blivit misshandlad. Han har blivit hotad. Jag har fått upp och hämta honom när han var helt sönderslagen. Han inte haft någon annan att vända sig till. Och då kan man ju tänka sig, ja, varför ringer du inte polisen? Men så här är det faktiskt. I de där miljöerna så kan du inte bara ringa. För att du måste ju tänka på dig själv. Och din familj. Så att, och inte, alltså det är därför det känns så konstigt att vi, alltså det är tragiskt att vi sitter här idag för att inte ens i de situationerna så efteråt liksom, man kan ju tänka sig, jag kan ju tänka mig om jag själv skulle bli misshandlad eller liksom kidnappad, att jag skulle känna ett hat mot dem som har utsatt mig, men inte ens i de situationerna har han varit en våldsam människa? Det är därför jag inte förstår att han har gjort det här. Och därför känns det så konstigt. Jag sa vid polisförhöret. Jag vet inte hur jag ska förhålla mig till det. Liksom att en annan oskyldig har missat livet. Och liksom att han är, alltså att han inte skulle... Liksom, han skulle inte... mörda för mördarens skull, om ni förstår vad jag tänker. Men ändå så är det någon som är död som är lite oskyldig. Och så tänkte jag efteråt att om jag bara hade åkt dit ut, om jag inte hade haft så mycket annat, då kanske det inte hade hänt. Mm. Jag är så ledsen för anhörig. Skulle, för det går inte göra någonting åt när hon är död. Jag förstår att det är jobbigt för dig. Men jag tycker det är jobbigt för offrets anhöriga. Att han har liksom hamnat i det jävla... Ursäkta uttryck att jag svår nu. I en sån situation att man... Att någon annan ska dö. Mm. Men jag trodde att det var han som var död, så jag har dåligt samvete för att jag varit lättad på E4 där när jag kom till Sand. Men din förvåning, den bygger på att du, som du känner Andreas, så har inte han varit en våldsam person vid något tillfälle. Utan han har snarare varit den som har blivit utsatt kanske. Ja. Mm. Och inte en gång, utan flera gånger. Mm. Jag kunde en gång, då kom han och var så himla rädd. Jag kunde inte släppa in han. Jag brukar ge mat eller hjälpa med andra saker. Liksom. Så kom han och ville ha vatten och så bad han mig följa med för att han var rädd. För att han var hotad. Så när jag kommer ner och ska bara följa med han ner till bilen så inget skulle hända. Då var jag glad. Då stod det poliser i alla fall där en gång. Och det var också en sån här gång när han hade varit hotad innan. Mm. Det är så här Karolina. Jag har inga fler frågor om inte du vill tillägga någonting. Är det något som jag inte har frågat om som är viktigt tycker du, så får du gärna säga det. Annars har jag inga frågor. Nej, det var...
bara det att jag inte förstår att det här har hänt. Mm. För att han har aldrig varit... Han är för vek för att ursäkta Andreas. Jag säger det, men det är egentligen bra. Egentligen har du ingenting där att göra. För du är för vek för barnen i den där världen. Du har aldrig gjort sådana här saker. Eller inte ens när du, de kidnappar dig. Jag förstår inte varför du har varit så här mot en oskyldig människa som inte har med kriminalitet att göra. Jag ser om åklagaren har en fråga. Jag har inte hållit några frågor. Maria Staffberg. Inga frågor. Caroline, då är förhöret med dig slut. Tack. Har du haft kostnad? Vill du ha ersättning här? Det är Simon Pontus. Att han hade varit hemma hos Pontus till och från under tiden 24-26 juni för att stjäla. Han har också bekräftat att han hade tagit med sig egendom från Pontus och att han har fotat en del av den här egendomen och skickat bilderna vidare till olika personer. Och så vitt man får förstå konversationerna i syfte att försöka sälja det här som han har tagit från Pontus. Andreas berättar också att det är just därför som han är i Pontus garage den här morgonen, för att han har hängt där de här dagarna. Möjligen också för att han menar att han skulle hämta någon kartong som kanske tillhörde honom. Den tekniska bevisningen talar ju för att Pontus blir skadad antingen i garaget eller precis mellan garaget och det här lilla förrådet som man kallar det, som leder från garaget in i fastigheten. Andreas berättelse talar ju i samma riktning. Det är ungefär där han menar att den här olyckshändelsen som han beskriver det som inträffar. Hur Andreas har brutit sig in i fastigheten eller vad Pontus eventuellt anar när han kommer hem på sin gård, det menar jag egentligen saknar betydelse för bedömningen i målet. Det som blir frågan är helt enkelt, vad är det som faktiskt händer när Pontus kommer in i garaget? Den enda berättelsen vi har, det är ju Andreas. Vi kommer aldrig att få Pontus berättelse. Andreas menar att Pontus kommer in i garaget och att han är obeväpnad. Att Pontus frågar vad Andreas gör där. Och därefter så uppfattar Andreas det som att Pontus går eller springer emot honom där han står på andra sidan den här båten. Att Andreas då tar upp den här kniven ur byxfickan som han har plockat på sig från Pontus kök. Och att han gör det för att han vill att Pontus ska hålla avståndet. Därefter menar Andreas att han springer mot trappan som går in till bostaden. Och när han väl kommer till trappan så på något sätt så springer han in i Pontus. Så olyckligt att kniven går in i sidan på honom. Jag menar att det blir uppenbart att Andreas utelämnar delar av berättelsen. Eller han konstruerar om berättelsen lite grann. Jag menar att det framgår av flera anledningar. Det första är att det är osannolikt med ett sånt scenario. Att Pontus skulle obeväpnad springa och genskjuta Andreas som har en kniv för att stoppa honom. Bara det framstår ju som ett mycket tveksamt beteende att ställa sig i vägen för någon som har kniv när man själv är obeväpnad. Men det mest besvärande för Andreas, det påstår jag, är att Pontus har två stickskador eller knivskador eller vad man nu vill kalla dem. Det är ju svårt att hävda att man springer in i någon två gånger av en olyckshändelse. Det går ju inte. Jag menar att det också är förklaringen till varför Andreas inte vill kännas vid den andra skadan. Hans förklaring är att skadan vid bröstet, den måste ha uppstått när Pontus kläder skärs av när man försöker hjälpa honom. Nu har vi ju idag hört och sett bevisning rörande det. Vi har framförallt hört Sari som är först fram till Pontus berätta hur det går till när den här t-shirten skärs upp. Hon beskriver ju tydligt att det är på Pontus högra sida där den stora skadan finns som det skärs med kniv. Det är vad hon uppfattar. Och min uppfattning är att hon står och gör hjärt- och lungräddning. Hon hade märkt om man även hade skurit vid det tillfället på den andra sidan. Och det är hon säker på även när hon får
flera frågor från ordföranden så är hon tydlig med att hon har bara uppfattat att man skär på Pontus högra sida. Men det som blir den avgörande bevisningen här, det är ju hur t-shirten ser ut. Det finns två tydliga skador i t-shirten som motsvarar en kniv. Om man skulle ha fått skadan när man skär upp t-shirten, ja då skulle det ju finnas en genomgående skada vid bröstet, inte ett stick. Det menar jag är helt uteslutet. Så därför så finns det ingen annan rimlig förklaring än att det är Andreas som har tillfogat Pontus båda de här skadorna. Det andra som tydligt talar emot Andreas version i det stora hela, det är uppgifterna som vi har hört vittnena Niklas och Sara berätta. Att Andreas direkt efter händelsen är uppriven och till var och en av dem säger något i stil med jag högg honom eller jag högg någon. Även om Andreas var chockad och drogpåverkad och hade varit vaken i flera dygn, så finns det ingen logisk förklaring till varför han skulle säga så om det var en olyckshändelse. Varför berättar han inte att det var en olycka och så var fallet? Allt talar väl för att han i så fall verkligen skulle vilja förklara sin oskuld för dem som han ändå känner, i vart fall Sara. Om man väger samman de här omständigheterna, då menar jag att det är ställt bortom allt rimligt tvivel att det är Andreas som har tilldelat Pontus de två knivhugg som Pontus bevisligen har. Och det är ju också de skadorna som leder till, eller i vart fall den ena, till Pontus död. Nästa fråga som blir aktuell att besvara, det är om Andreas har haft uppsåt när han gav Pontus de här knivhuggen eller sticken till att han skulle dö. Det finns ju ingenting som talar för att Andreas har haft ett direkt uppsåt att han har velat döda Pontus. Det finns inte heller stöd för vad man kallar för insiktsuppsåt, utan frågan blir om det finns ett likgiltighetsuppsåt. För att bedöma det så behöver rätten svara på två frågor. För det första, om Andreas har varit medveten om risken för att Pontus skulle kunna dö av de här knivsticken. Och för det andra, om Andreas har varit likgiltig inför att den effekten skulle inträffa. Det finns flera fall från Högsta domstolen där man har konstaterat att knivhugg mot bröst, rygg och hals typiskt sett är förenat med livsfara. Jag kan nämna NIA 2011 sidan 563, 2016 sidan 763. Och i praxis så talar man om att just sådana hugg medför en stor risk för att kniven träffar vitala organ eller större blodkärl. Båda huggen som Pontus har utsatts för, menar jag, är utdelade på sådana ställen där det finns en sån risk. Och det måste även ha stått klart för Andreas. Den andra frågan, om Andreas i gärningsögonblicket har varit likgiltig inför att Pontus skulle dö, är mycket besvärligare att besvara. Det är ju svårt att föra bevisning om hur en person tänker. Man får istället titta på omständigheterna kring gärningen för att göra den bedömningen. Och då menar jag att det faktum att Andreas inte bara hugger en gång utan två, det talar för likgiltighet. Särskilt då båda huggen är utdelade mot känsliga ställen där huggen kan vara livsfarliga. Att han lämnar platsen utan att på något sätt försöka hjälpa Pontus, det är en annan omständighet som talar för likgiltighet. Andreas förklaring här, det är att han förstår inte hur illa skadad Pontus är. Och han säger att när han lämnar fastigheten från garagehållet så ser han Pontus någonstans i närheten av bilen eller gaven och att Pontus springer mot vägen. Det här blir inte heller trovärdigt. För vi har ju sett att det finns en stor blodpöl vid den här släpvagnen. Jag har ju sagt det flera gånger nu hur stor den är, 70 gånger 100 centimeter.
En så stor pöl uppstår inte om man springer förbi den platsen, utan här måste Pontus ha blivit stående eller liggandes, men i vart fall stilla en stund. Med tanke på att det bör ta ungefär lika lång tid för Pontus att ta sig ut genom bostaden som för Andreas att ta sig ut genom garaget, så bör de ju vara vid den punkten ungefär samtidigt. Och jag menar att det visar att här är inte Andreas sanningsenlig. Andreas säger ju också att han drar ut kniven ur Pontus kropp. Då kan man inte undgå att förstå att man kan ha skadat den andra personen illa. Särskilt inte när det är i bålen. Om han inte vore likgiltig, så borde han på något sätt ha förvissat sig om att Pontus inte var allvarligt skadad. Eller har ringt 112. Istället tar han med sig kniven, den här elsparkcykeln som det finns gods på, flyr längs Hamrångevägen, tar sig in på IOGT-NTOs fastighet, gömmer sakerna, barrikaderar sig i en husvagn. Ingenting av hans agerande talar emot att han har varit likgiltig. Och jag anser därför att han ska dömas för uppsåtligt brott. Och den sista frågan jag tänkte ta upp här idag i ansvarsdelen, det är frågan om det här ska rubriceras som mord eller dråp, eftersom tingsrätten möjligen vill ta ställning till det också. Utgångspunkten för uppsåtligt dödande, det är mord, och det framgår ju direkt av lagtexten. För att det ska vara fråga om dråp så krävs det att omständigheterna vid en samlad bedömning är klart förmildrande. Och den här slutsatsen har man också kommenterat i flera rättsfall. Vi har NIA 2016 sidan 809, 2021 sidan 377 bland annat. Klart förmildrande omständigheter, det kan till exempel vara att man har blivit kraftigt provocerad innan man begår ett brott. Eller att det har varit en tydlig nödvärnssituation. Några sådana klart förmildrande omständigheter är inte alls aktuella. Så att något annat än mord är det inte fråga om, är min uppfattning. Och vad gäller straffvärdet så tänker jag att då återkommer jag till det i nästa plädering. Ja, tack. Eftersom åklagaren hemställer om rättspsykiatrisk undersökning kan vi anteckna i protokollet. Ja, och jag ska också lägga till att jag fortfarande har ett yrkande om häktning då på grund av recidivfara och tvåårsregeln. Eller... ett och ett halvt årsregeln? Precis, numera. Ett och ett halvt år är det numera. Jag påstår inte längre kollisionsfara och begär inte tillstånd till restriktioner längre, kan jag tillägga också. Ja. Jaha, vill målsägande beträde säga någonting i skuldfrågan? Jag ansluter till åklagarens slutanförande i alla delar. Gällande skadeståndet finns inget mer att tillägga då, det är medgivet. Advokat Tokanen. Tack så mycket. Ja, jag tänkte börja med att prata kring, är det utrett med de beviskrav vi har att Andreas har tillfogat bägge det av åklagaren då påstådda knivskadorna. Jag menar dels att vad gäller skadan på bröstet så finns det uppenbara brister i utredningen. Och de ska som bekant falla tillbaka på åklagaren. Bristerna är till att börja med att vi inte ens har fått höra här i rätten den personen som utför själva handlingen här när man ska då skära i kläderna. Det är naturligtvis en brist. Det vi vet är naturligtvis att det har varit en stressig situation och att det är, menar försvaret, helt tänkbart att en sån här skada kan uppkomma i en sådan situation. För att gå vidare på bristerna så finns det, menar jag, en brist också i att man inte har fått full kännedom om hur den här skadan på kroppen korrenderar med tröjan, alltså skadan där. Det tycker jag man kan kanske ana, men jag är inte övertygad om att det som åklagaren visar behöver så att säga stämma överens med skadan på kroppen. Men det vi vet är ju att det är skuret på bägge håll, och det gör väl också att vittnet Saris uppgifter
menar jag, ska tolkas för att hon har haft fokus på den sidan där hon gör de räddningsinsatser hon gör, och att hon uppenbarligen har missat att man även har skurit målsäganden på andra sidan i tröjan. För det menar jag är väldigt rimliga, att det här sker i ett och samma sammanhang, och att det här är gjort, menar jag, är utrett när så att säga både ambulanspersonal och brandkåren anländer till platsen. Men det som jag tycker själv är det mest konstiga med den här skadan är just att den är så ytlig. Och vi har ju sett bilder på den här kniven, och vi vet hur den andra skadan blev. Det finns faktiskt anledning att tro att den här kniven är ganska vass. Och tittar vi på bilder på den här kniven så blir den ganska fort mycket bredare. Och det måste vara en väldigt ytlig skada för att själva såret inte ska vara bredare än den är. Och där vill jag också lägga till att de här två såren ser breddmässigt väldigt olika ut. Och det kan tala i den riktningen. Vidare finns det ingenting rättsmedicinskt som skulle tala emot att det är två olika knivar. Och det som rättsläkaren uttalar att de här skadorna är... det talar starkt för att någon annan person har tillfogat dem. Motsäger ju inte heller att det har gått till på det sättet som Andreas hävdar. Men det tycker jag mest anmärkningsvärda är att i den enda anledningen som jag ser det är ju i så fall det som rättsläkaren var inne på, att man är i rörelse, att handen inte når längre än så. För att det förväntade hade varit, om det är ett hugg, att den hade gått så att säga ända in hela knivlängden, eller till ett ben då, och där borde man ju ha sett skador på benet. Det här talar emot att det skulle ha varit ett hugg som har utdelats på det sättet som åklagaren gör gällande. Jag menar med dem, ja, och sen finns det en annan sak menar jag också, att utifrån brottsplatsundersökningen så ser vi de här bloddropparna och bilderna. Det finns ingenting som i dessa bilder skulle tala för någon mer utbredd eller utdraget förlopp, utan det ger snarare stöd för det som Andreas säger, att det är en snabb sammanstötning. Om det är två skador på sådär två olika ställen, det ger lite bryderier hur det har gått till. Om man inte har bytt hand så måste åtminstone positionerna rejält ha så att säga bytts, menar jag, utifrån hur man har stått mot varann. Och det finns väldigt lite utrymme där vid dörren, och det finns inga andra tecken på att målsägaren till exempel skulle ha fallit ner på golvet eller någonting annat. Så jag menar med de beviskraven vi ändå har att det är möjligt att den här skadan är tillfogad när kläderna skars upp. Åklagaren har inte i den delen lyckats motbevisa Andreas invändning. Och det är det som jag menar ska vara utgångspunkten. Och då menar jag att det är då utrett att Andreas har tillfogat den dödliga skadan. Och det kan man väl också lägga till är ju, han tar ansvar för den dödliga skadan. Men inte för den skadan som i sammanhanget är obetydligt. Men då är ju, menar jag, rättens största fråga där. Med vilket uppsåt naturligtvis sker det här. Andreas menar ju att han tar fram kniven för att hålla avstånd där det värjer sig. Han springer med den höjt i handen. Och här kan man tänka sig att helt oavsett hur det har gått så har ju Andreas accepterat det. Att det har funnits en avsevärd risk för att den här kniven ska komma att skada målsäganden. Och då menar jag att det i målet är utrett att den här knivskadan sker med likgiltighetsuppsåt. Själva knivskadan. Och att det då ska rendera ansvar i misshandel. Det som talar emot, om vi ser vilket uppsåt hade Andreas då vid gärningsögonblicket. I det här fallet så menar jag på att det inte finns
När man ska komma fram till det så brukar man ju titta på det som sker före och efter. Det som sker före i det här fallet kanske inte är så mycket vägledning, utan det är väl snarare det som händer då efteråt. Det är ganska spekulativt tycker jag att börja utgå från var personerna har varit vid vissa givna tidpunkter, för det går så pass snabbt efteråt. Det menar jag inte är direkt utrett. Och det är därför inte heller menar jag utrett mot Andreas så att säga bestridande, att han förstod ju aldrig att den här skadan var av så här allvarlig art. Och han har ju sagt att han skulle agera på ett helt annat sätt om han hade vetat allvaret. Och det får vi godta helt enkelt. Men det som jag tänker ändå är viktigt, och det kanske mest ger svar på huruvida det finns ett direkt uppsåt. Men det är väl ganska uppenbart, tänker jag, att Andreas hade haft tillfälle att utöva mer våld. Det finns ingenting som talar emot det om hans syfte hade varit det. Men i det menar jag att det kan finnas vissa svar på även huruvida han har haft ett likgiltighetsuppsåt för den dödliga effekten. Jag menar att det omständigheterna visar när man springer åt motsatt håll på det här viset att Andreas drivkraft har varit att ta sig därifrån, ingenting annat. Och det menar jag även i viss mån skulle tala för att han är likgiltig. För det är ju ganska konstigt med tanke på att det finns ju inget motiv egentligen för Andreas för någon dödlig utgång överhuvudtaget. Inget sånt motiv är ju visat. Det vore konstigt om Andreas skulle vara likgiltig inför huruvida Pontus kommer att avlida eller inte. Åklagaren har inte lyckats visa någon omständighet som skulle tala i den riktningen att det för Andreas skulle sakna betydelse. Sen huruvida man ska beakta sådana saker som det är ett självförvållat rus, och det har ju sina problem, men jag menar ändå att vi har hört Andreas berätta att han inte hade sovit på flera dygn. Och att han kanske då i sitt tillstånd också kom att ha mindre kontroll över sin kropp. Och vi vet också att han vinglar därifrån, menar jag, med den här cykeln. Han tappar saker efter vägen och kanske inte var helt motoriskt heller adekvat efter allt missbrukande. Men jag menar så här att det får väl ändå anses i viss mån utrett i målet att Andreas är i vart fall panikslagen, och han ger tecken för att så att säga vara chockad på något sätt. Och jag menar att det typiska, menar jag, för en chock är ju att man har varit med om en händelse där kanske utgången har blivit någonting som man inte har tänkt sig. Har man haft någon förberedelse eller det uppsåtet som åklagaren påstår, och man är helt likgiltig här inför att Andreas kommer att skadas illa eller till och med dö, så vet jag inte om det är en adekvat reaktion att få chock. Då är man beredd på det. Utövar man dödligt våld mot någon där man vet att man utdelar dödligt våld och personen till exempel dör, då kanske man inte blir chockad på samma sätt, utan jag menar att den här chockreaktionen hänger ihop med att det hände en sak som Andreas inte hade någon förberedelse för och som han inte riktigt hade beredskap för, och inte var tanken att det skulle gå på det här viset. Så även den delen, menar jag, talar emot i ett likgiltigt uppsåt för effekten att Pontus dog. Jag anser, och det ska jag också kommentera, det här med i målet där det ska sagt att han har huggit. Jag tycker det är lite knepigt att dra säkra slutsatser från det. Jag menar att det är utrett, vi får acceptera att Andreas har sagt något i den stilen. Men jag menar att det kanske man säger även om omständigheterna har varit sådana som Andreas har beskrivit det hela. Det ger i vart fall ingen vägledning huruvida Andreas har haft ett likgiltigt uppsåt avseende mord.
Utan jag menar att det är kanske förväntat att man skulle säga så. För han vet ju att det är han som har hållit i kniven och den har gått in i Pontus kropp. Och han säger själv hur han har dragit ut den. Och då kanske man använder den benämningen. Jag anser då sammanfattningsvis att det finns då övertygande bevisning om åklagarens andrahandsyrkande. Jag anser att vi ska ta en paus i rättegången innan RPU, och jag kommer sen att i nästa plädering, likhet med åklagaren, plädera kring straffvärde och förmildrande omständigheter. Tack så mycket. Då tar domstolen överläggning i frågan.